Välkomna! Välkomna till forskningens dag 2019. Det här är ett samarrangemang mellan Erik K. Fernströms stiftelse, medicinska fakulteten vid Lunds universitet och Region Skåne. Jag heter Erik Renström och är dekanus vid medicinska fakulteten. Och det är en fantastisk glädje att se att det är lapp på luckan i år igen. Årets tema vet vi är väldigt viktigt. Det är också ett allvarligt ämne. Men vi hoppas alla att ni ska lämna det med en känsla av dagen, med en känsla av tillförsikt. För vi lyfter också fram nya sätt att förebygga och behandla. Det här är möjligt tack vare fantastiska kollegor som har lagt ner stort engagemang och jobbat med det här under lång tid. Jag nämner inga namn idag, men ni kommer att se dem här framme i aktion. Så god förnöjelse, få en eftermiddag om ett viktigt ämne och med nya insikter. Och med det vill jag lämna över till dagens moderator, Ann-Marie Rauer. Tack. Tack och varmt välkomna till forskningens dag 2019, 40:e gången den här dagen hålls. Jag vill också, det är jätteroligt att se att det är helt fullsatt, och jag vill också säga varmt välkommen till webbpubliken som tittar på oss på webben. Jag heter Ann-Marie Rauer alltså, och har fått förtroendet att lotsa er genom den här dagen som ska handla om det som lite svepande kallas för psykisk ohälsa. Jag hoppas att vi allihopa i eftermiddag när det här är över ska gå härifrån med lite mer kunskap, men också med lite mer hopp om att det händer saker. Det görs mycket på det här området inom forskningen. Och vi ska få se film, vi ska höra dikter. Och framförallt så ska vi få lyssna till några av de allra skarpaste forskarna på Lunds universitet som just nu alltså jobbar med de här frågorna när det gäller psykisk ohälsa. Och en del av det vi ska få höra, det är faktiskt så rykande färskt så det inte alls har publicerat ens en gång. Och ni är faktiskt de första som får höra det. Jag kan lova att det kommer att bli intressant. Men det kommer också bli intensivt, så att ni får ta era små mikropauser där i stolarna ibland, tror jag, och smälta allt som ni ska få höra. Och för de här föreläsarna, de har jobbat stenhårt på att komprimera och sammanfatta sin forskning på 7 minuter per person. Det är bara det. Bra gjort, tycker jag. Och därför kommer också pausen om ungefär 58 minuter sitta som en smäck. Då kommer ni att kunna gå ut här för igen. Prova på olika saker. Det finns prova på-stationer. Kanske ställa frågor till forskarna som ni inte har fått svar på, eventuellt. Men, eller bara ta det lugnt och ta en kopp kaffe, för det kommer ni att behöva. Kvällen kommer sedan avslutas med en festlig och högtidlig prisceremoni. Då Erik K. Fernströms nordiska pris 2019 ska delas ut. Och man ska också dela ut ett pris till en yngre lovande forskare. Stanna på det. De är värda att ni är där kvar och applåderar. Så håll i hatten. Nu kör vi igång. Och jag börjar med att hälsa överläkaren i onkologi och psykiatri och tillika författaren Pia Delson. Välkommen fram. Pia, du har ju skrivit flera böcker också, bland annat en bok som heter Väggen, en utbränd psykiatrikers noteringar. Varför skrev du den? Ja, det var egentligen som någon sorts akutbehandling. För när jag var som sjukast så kunde min hjärna inte ta emot några intryck alls, utan jag låg i ett mörkt och tyst rum och kunde inte ens lyssna på musik, inte göra någonting. Och det enda som jag behövde var vila. Men tankarna snurrade så otroligt snabbt i huvudet och kunde inte stanna. Så jag fick ingen vila. Och då märkte jag att om jag tog en tanke och skrev ner den så stannade i alla fall den tanken där på pappret. Så tog jag liksom tanke för tanke så här och parkerade dem i 3 kollegieblock blev det till slut. Och sen blev det så tyst och tomt i huvudet så jag kunde börja vila hjärnan. Och efter det så hade jag alla de här texterna och började liksom sortera i dem för att förstå vad det var som hade hänt och hur det kunde bli så här och hur jag skulle bli frisk och framförallt hur jag inte skulle hamna här igen och göra samma misstag.
Så det, det var som var min behandling. Spontant tänker jag då, ja, men du är psykiatriker, du kan väl inte hamna där? Nej, det trodde ju jag också. Jag är expert på det här, jag brukar föreläsa om sånt här, även innan. Men det visar kanske bara att den där insikten, det räcker inte. Man måste alltid koppla den till en förändring. Någon ändring i handling. Att man gör på ett annat sätt. Det är ungefär som att tänka på joggning. Det ger ingen som helst bättre kondition. Tyvärr. Annars skulle vi vara väldigt vältränade allihop. Och på samma sätt är det med det här. Man måste agera och det gjorde jag inte. Och därför hamnade jag. Hade fått varningssignaler? Ja, jag hade egentligen fått väldigt många varningssignaler. Men jag hade inte agerat på dem. Vi ska höra några av dina texter som du skrev när du mådde som allra sämst. Varsågod. Nyårsaftons morgon. Så mycket att ordna. Jag ska hämta strumpor men blir sittande. Hjärnan och kroppen tystnar. Urverket stannar. Det går inte längre. Jag kan inte mer. Kan inte röra mig. Kan ingenting. Måste ligga alldeles stilla i ett mörkt och tyst rum. Som om jag hade migrän fast utan huvudvärken. Total hjärnvila. Om jag lindar in hela huvudet i bandage, som vid en skallskada. Det blir tyst och mörkt och alla skulle förstå hur skadad, hur det känns och hur illa däran jag är. Jag känner min hjärna, att den finns och att den inte fungerar. Den har alltid varit en del av mig. Men min hjärna och jag är inte längre samma sak. Vi är två olika och vi är inte överens. Hämta rostbröd. Rostbröd, rostbröd, rostbröd. Om jag inte säger det högt på varje steg har jag glömt det vid trappans slut. Jag är så ensam. Jag har ju inte mig själv längre. Man ska lyssna på sin kropp. Och det har jag gjort. Men jag har inte låtit det den sagt hindra mig. Jag hör vad du säger. Nu kör vi. Känner mig tråkig som tvekar inför alla förslag. Jag skulle verkligen vilja vara med. Men min hjärna säger nej. Det är den som är tråkig. Inte jag. Åh, så roligt det låter. Det måste jag akta mig för. Kalendern är en optisk villa. Det ser ut som om man har tid om rutan är tom. Men det syns inte om man orkar. Det är en inställningsfråga, säger min man. Man bara ställer in saker, så ordnar det sig. Jag borde bli mer inställsam. Man vet inte var gränsen går förrän man har stigit över den. Nu vet jag. Vissa säger att man aldrig kommer upp i samma tempo igen. Jag tänker att man kanske inte heller vill det. Jag tänker då på det sista du säger här. Det är ju att många som varit med om det, som har den erfarenheten, säger att det ändå var någonting som ändå har, de inte har velat vara utan, helt enkelt. Var det så för dig också? Ja, alltså det är ett väldigt högt pris att betala under en lång tid. Men som med alla såna här svåra saker som man på något vis ändå lyckas ta sig igenom, så har man ju nytta av det efteråt. Och det kan jag ju säga att jag förstår ju mina. Jag jobbar med cancerrehabilitering och träffar cancerpatienter som både har fått utmattningssyndrom och som har chemobrain, alltså den här tröttheten efter cytostatika behandling. Och jag kan säga att jag förstår ju dem på ett sätt som jag aldrig har gjort innan. Så jag brukar tänka på mig själv som Dr. Delson 2.0. Med erfarenhet nu också, inte bara kunskap. Tack för att du kom hit och delade med dig av dina erfarenheter. Tack.
När jag växte upp, då fanns inte psykisk ohälsa. Skönt. Nej, för då hette det att man var svag i nerverna. Kommer ni ihåg det uttrycket? Det låter som 1800-talet, men det här var på 70-talet. Och det har ju hänt väldigt mycket sedan dess. Men inte tillräckligt mycket. Vad menar vi egentligen då när vi pratar om psykisk ohälsa? Det är väldigt mycket som ryms under den rubriken vilket Johan Fernström här snart ska prata om. Men vad vi kan vara överens om redan nu, det är ju att psykisk ohälsa drabbar alla eller vem som helst. Den är ganska demokratisk. Men det fina i kråksången, det är också att alla kan göra någonting för att hjälpa någon som har drabbats. Och det kommer vi att återkomma till nu under den här eftermiddagen. Men varsågod, jag lämnar över ord och bild till Johan Fernström, specialistläkare i psykiatri och forskare vid Lunds universitet. Kör så du ryker. Tusen tack. Tusen tack. När jag var precis i sluttampen av min allmäntjänstgöring och på vippen att få min läkarlegitimation så hade jag beslutsångest. Det gällde yrkesvalet. Jag visste inte om jag skulle ägna mig åt kirurgi i fortsättningen eller psykiatri. Kirurgi kändes väldigt precis och praktiskt och exakt. Det handlade om att hitta tumören, operera ut tumören, bota patienten och sen var det klart. Det var kanske en lite naiv föreställning. Jämförelsevis så kändes psykiatri mer inexakt och till och med paradoxalt. Vissa patienter som hade samma symptom hade olika diagnos. Och patienter som hade olika diagnoser hade ofta samma symptom. Det var utmanande, men det var också väldigt intressant, spännande. En annan sak som verkligen tilltalade mig med psykiatri, det var samtalet. Samtalet som ofta handlade om en upplevd rubbning av en inre balans. Att den där rösten som vi uppfattar som vårt jag, vårt mig själv, inte längre var vägledande och trygg utan illvillig och till och med ovillig att hjälpa en. Men jag fann att jag tyckte att psykiatriska symptom var för mig mer intressanta än fysiska symptom. Så jag valde att bli psykiater och behandla psykisk ohälsa oftare än fysisk ohälsa. Beslutsångest som den jag hade, det är ingenting sjukt. Det är någonting som alla erfar vid något tillfälle i sitt liv. Men som psykiater så har jag träffat individer som har haft sån beslutsångest att de inte har kunnat röra sig ur fläcken. Utan blivit stillastående på samma plats tills någon med en lätt knuff har bestämt riktning åt dem. Som till följd av sin beslutsångest inte kunnat sköta sitt arbete eller sitt sociala liv. Och blivit allt mer isolerade och undandragna. Och det tror jag de flesta skulle skriva under på att det beteendet är sjukt. Obeslutsamhet, beslutsångest eller ambivalens som är det mer kliniska uttrycket är ett symptom som är vanligt förekommande vid många olika typer av psykiatriska diagnoser. Som schizofreni eller tvångssyndrom eller depression. Det förekommer då ofta med andra symptom. Om man pratar om depression, ofta nedstämdhet eller ett minskat intresse för omvärlden. När vi pratar om psykiatrisk diagnostik så ställer vi diagnoser genom att summera sådana symptom. Om vi pratar om depression så har man en klinisk eller en egentlig depression om man uppfyller 5 av 9 depressionskriterier. Anledningen till att vi har det systemet är därför att det hjälper oss att dra gränser. Ofta för att försöka skilja sjukt från friskt. På det sättet är det hjälpsamt, men det har också sina brister. Det kan ibland kännas att de här kriterierna är lite godtyckligt fastställda. De kan förändras över tid. Och ganska sällan så förklarar de en särskild persons unika problematik. Och på det sättet så har det sina brister. När vi pratar om
psykisk ohälsa som är temat för dagen, så pratar vi både om sådan psykisk sjukdom som vi diagnostiserar, men vi pratar också om det varaktiga lidande som tillhör mångas vardag. Det kan handla om att känna sig förbisedd eller illa behandlad på arbetsplatsen, eller att känna sig otillräcklig som partner eller förälder eller medarbetare därför att dygnets timmar helt enkelt inte räcker till, både för att tvätta, städa, laga mat, heltidsarbeta, betala räkningar och samtidigt också försöka ta hand om sig själv. Att träffa vänner, att motionera och kanske allra helst också meditera. Den psykiska ohälsan ökar i världen. Enligt The Institute of Health Metrics and Evaluation i Washington så har en var sjunde person i världen någon diagnostiserbar psykisk sjukdom. Det är 1 miljard människor och det är sannolikt en lågt räknad siffra. World Health Organization, WHO, uppskattar att antalet individer med en klinisk depression är 300 miljoner runt om i världen. Om man lider av psykisk ohälsa så ökar risken för att man tar sitt liv. Någonting som 800 000 människor gör varje år runt om i världen. 1200 av dem i Sverige. Och det är också en siffra som sannolikt är lågt beräknad. Och som globalt ökar år för år. Om vi ska kunna motarbeta den här väldigt oroväckande trenden så behöver vi veta mer om vad som leder fram till psykisk ohälsa. Dels behöver vi förstå de biologiska mekanismerna som leder fram till psykisk sjukdom. Och där har vi lärt oss mycket under de senaste åren. Vi har lärt oss att det finns gemensamma processer, så kallade neuronala nätverk, som om de blir felaktigt aktiverade kan leda fram till psykisk sjukdom. Vi har lärt oss att en tredjedel av de patienter som söker för klinisk depression också har ett aktiverat immunförsvar och att samma markörer som vi använder för att upptäcka en bakteriell infektion också ökar hos de här individerna, om än lika mycket. Så psykisk sjukdom verkar inte bara sitta i hjärnan utan engagera hela kroppen. Vi vet att det hormonella system som ska förbereda oss och lär oss att hantera stress i vardagen och ställa om vår ämnesomsättning hos patienter med en klinisk depression går på en överväxel. Det är aktiverat hela tiden. Och hos patienter med en djup melankolisk depression så verkar det ha tappat en del av sin funktion helt. Vi har lärt oss att även om enstaka gener sällan ensamt ger upphov till psykisk sjukdom så finns det många gener som tillsammans är bidragande. Att de här generna aktiveras av den miljö vi befinner oss i och att miljön i sin tur styr hur vi anpassar oss till miljön. Kort sagt så har vi lärt oss att psykisk sjukdom, de biologiska mekanismerna som leder till psykisk sjukdom är väldigt, väldigt komplexa. Men det finns också ett luft i det att om vi förstår biologin bättre så kommer vi kunna att ge bättre behandlingar, mer individanpassade behandlingar. Men ökad biologisk förståelse för hur psykisk sjukdom utvecklas kommer i sig inte att räcka för att bemöta psykisk ohälsa. För det behövs interventioner utanför sjukvården. Det behövs interventioner på arbetsplatsen, i föreningslivet, kanske framförallt i skolmiljön. Och där är forskningen oerhört viktig. Forskning kan vägleda chefer, politiker, vårdgivare, anhöriga, men framförallt de som själva har drabbats av psykisk ohälsa. Bland er i publiken idag så finns alla de här grupperna representerade. Och jag hoppas att ni ikväll blir inspirerade till att fundera över hur ni själv kan bidra till det arbetet om ni inte redan gör det. Tack så mycket. Tack så mycket, Johan Fernström. Och med facit i hand då, valde du rätt? Ja, det finns inget facit. Så att, för att säga så här, jag har bra och dåliga dagar på jobbet. Jag blir inspirerad och ibland så blir jag utmanad. Men jag har betydligt fler inspirerande dagar på mitt arbete. Än vad en kirurg har. Absolut. Tack Johan. Tack så mycket.
Att få en läkare på en vårdcentral är ju då stress och depression och ångest. Det är ju vardagsmat. Men för oss som går dit så är det unika känslor som ofta också är väldigt svåra att prata om. Kanske väljer vi ett ställe att säga att vi har lite ont i magen, lite ont i hjärtat. Och ska en allmänläkare kunna få syn på den psykiska ohälsan som ju ökar allt mer och allt fler patienter kommer dit, hur ska han eller hon se vem som är vad och vad man egentligen söker för? Det ska lite grann om det ska nästa talare prata om, låter lite bättre. Varsågod, prataren Jan Sundqvist. Tack så mycket. Professor i allmänmedicin vid Lunds universitet, verksam vid primärvårdsforskningen i Malmö. Och specialistläkare i allmänmedicin sedan 32 år tillbaka. Sett mycket i primärvården i av depression, ångest, oro. Den psykiska ohälsan i ett globalt perspektiv. Den globala psykiska ohälsan finns också i Sverige. Den har ökat kraftigt. Den påverkar primärvården. Den påverkar oss alla. Den påverkar familjer, barn, föräldrar, arbetskamrater. Ängslan, oro och ångest blev 3 gånger vanligare hos kvinnor mellan 16 och 23 år under en 25-årsperiod, visar distriktsläkaren och docenten Susanna Kalling och hennes medarbetare på Centrum för primärvårdsforskning, som är ett samarbete mellan Region Skåne och Lunds universitet. Publicerades för 2 år sedan. Socioekonomiska faktorer och psykisk ohälsa, ja, det har betydelse. I en studie vid Centrum för primärvårdsforskning som omfattar 6,7 miljoner individer i Sverige, 18 år och äldre, mellan 1998 och 2016, visar att högre inkomst minskar risken för depression med 39%. Ångest med 45% och stressrelaterade besvär med 10%. Utbildning och bostadsområde påverkar också den psykiska ohälsan. Vad om det skulle vi kunna prata hela kvällen om. Patienter med psykisk ohälsa i primärvården är sällan kända av psykiatrin. Många patienter med psykisk ohälsa diagnostiseras, behandlas också i primärvården. Men där finns också lidandet hos många, men också möjligheterna. Av de som fått diagnosen depression och eller ångest i primärvården har drygt 3 av 4 enbart behandlats i primärvården. Av de som fått diagnosen stressrelaterade besvär har nästan alla behandlats och slutbehandlats i primärvården. Samma studie visar att 13% av individerna, av de 6,7 miljonerna svenskarna, hade någon gång fått en depressionsdiagnos. 10%, alltså 670 000, hade någon gång fått en ångestdiagnos, och lika många hade fått stressrelaterade besvär. Dubbelt så vanligt hos kvinnor än män. Depression ger en 10 gånger ökad risk för ångest och 6 gånger ökad risk för stressrelaterade besvär. Men det visar ju bara att de här sjukdomarna hänger samman. Det är en betydande samsjuklighet. Patienter med psykisk ohälsa i primärvården får ofta läkemedel. För depression har mer än 4 av 5 fått antidepressiva, och drygt hälften har fått ångestdämpande medicinering. För ångest har 7 av 10 fått antidepressiva och 3 av 5 har fått ångestdämpande medicinering. För stressrelaterade besvär
har hälften fått antidepressiva och hälften ångestdämpande medicinering. Men annan behandling är också viktig. Fysisk aktivitet är en av hörnpelarna i behandlingen av depression och rekommenderas. Men även sjukgymnastik i form av basal kroppskännedom. Jag skickar alltid en patient med depression till sjukgymnasten för detta. Oftast också individuell psykoterapi, oftast KBT, men även psykodynamisk inriktad terapi. I Region Skåne är det möjligt att få korttidsbehandling 10-12 gånger eller långtidsbehandling 25 gånger tror jag det är. Det ändras lite med åren hela tiden. Men även gruppbehandling är möjligt. Mindfulness är också något som ges vid flera vårdcentraler. Eller ACT som man har gett för unga vuxna med depression. ACT är en kombination av mindfulness och KBT. En studie vid Centrum för primärvårdsforskning för ett par år sedan visar att mindfulnessbehandling i grupp är lika effektiv som KBT. En randomiserad studie vid 16 vårdcentraler i Skåne. Så resultaten gäller primärvården i Skåne. Man ska vara försiktig med att dra sina slutsatser. Och det var patienter med depression, ångest och stress slumpades till antingen behandling som vanligt eller till mindfulnessbehandling. Publicerades i flera fina tidskrifter delresultaten. Och resultaten visar på y-axeln, ju högre upp man befinner sig på den, desto mer ångest och depression har man. Ju högre upp här, och det är baseline, det är vid starten av studien, relativt höga värden. Men dessa halveras om man får den sträckade behandlingen, mindfulness i grupp eller heldragen linje som är sedvanlig behandling som är i princip hos 80-85% KBT. Så det är bra resultat och det var efter 8 veckor. Men det är intressant att de här siffrorna kvarstod efter 12 månader. Patienterna mådde fortfarande bra. Och det är inte så dåligt. Gruppbehandling i primärvården har fördelar. Väntetiderna till individuell psykoterapi är långa. Gruppterapi är ett komplement som kan hjälpa betydligt fler i primärvården. Det är absolut ingen som ska ersätta annat. Vid psykisk ohälsa får man ofta använda flera verktyg samtidigt. Tack. Tack så mycket. Jag tänker på en sak som är ju svår att mäta. Vad betyder själva mötet mellan läkaren och patienten? Läkarmötet är oerhört viktigt för att kunna fånga upp psykisk ohälsa. Patienter kan söka för förkylning och ont i ryggen. Och efter 7 minuter när man har pratat med patienten säger han, ja, kanske jag ska ta livet av mig också. Så att det är väldigt, väldigt viktigt att kunna fånga upp patienterna i det mötet och kunna vidta åtgärder. Och det är klart, det är ju svårt att mäta i vetenskapligt, men praktikerkunskap, det är oerhört viktigt. Kanske en framtida forsknings... Ja, det tror jag. Det forskas nog på det också parallellt. Även om jag älskar siffror mer. Men tack så mycket. Tack för dina siffror. Ja, primärvården möter ju många patienter som söker vård för första gången. Men nu ska det handla om personer som har lite mer komplexa problem. Och det ska handla om två olika vårdformer som har den saken gemensamt att de vill ge mer makt till patienten. Så välkommen fram Ulrika Beijerholm och Sofie Westling. Och Ulrika, du är så mycket som
forskargruppschef för gruppen psykisk hälsa, aktivitet och delaktighet vid hälsovetenskap i Lunds universitet och centrumledare för Nationell centrum för evidensbaserade psykosociala insatser, CEPI. Yes. Det är mycket. Det är mycket. Vad säger du när du sitter på en middag för frågan, vad jobbar du med då? Ja, precis. Jag tar den lätta vägen. Det är väl någonting som berör alla, detta med psykisk ohälsa. Det drabbar ju alla var fjärde, direkt eller indirekt. Och alla känner ofta någon. Så att, och det är ju ofta inte det man pratar om så länge heller. Men många tycker om att dela med sig. Och Sofie Westling, du är psykiater vid Region Skåne och forskare vid Lunds universitet. Och jag vill också ge er ett par nya ord som ni kan lägga till i er ordlista. Och det ena heter brukarstyrd inläggning, och det är alltså ingen maträtt. Utan det är en metod som redan finns i Region Skåne. Och den går ut på att patienten kan vara med mer själv och påverka när man ska läggas in. Och den andra modellen som ni också kommer att prata om heter FACT, flexibla psykiatriska team. Och där är ju ni Lundaforskare först i världen med att prova det här just nu och se om det är en bättre metod än den vanliga vårdformen. Så det blir jättespännande att höra. Varsågoda. Ja, du Ulrika, här är mycket ord. Det står recovery där nere. Ja, det är ett väldigt viktigt begrepp i min forskning och i den forskargrupp CEPI som vi precis nämnde. Och det har att göra med att det är inte bara medicinen som är viktig för att man ska kunna återhämta sig från psykisk ohälsa och må bättre, utan det är även stöd tillbaka till livet på olika sätt. Så att man inte hamnar i det här utanförskapet och att man hamnar i ett vakuum. Och man kanske blir också arbetslös. Och ja... Det är så jag tänker kring det begreppet. Så står det support eller stöd också. Vad ska psykiatrin hjälpa till med där? Ja, det finns olika typer av stöd idag. Man brukar kalla dem för återhämtningsriktade insatser. Och som ni ser här så står det bland annat PEER, och det står för Peer Support Workers. Och det är en ny arbetsgrupp inom psykiatrin. Man kallar dem här i Region Skåne för mentorer. Och det är personer som har egen erfarenhet av psykisk ohälsa som jobbar i team för att ge stöd till de som har insjuknat. Och så finns det också en metod som heter Individual Placement and Support. Den är evidensbaserad. Och den gör så att det psykiatriska teamet fokuserar även på arbete. Det vill säga att man ger psykiatrisk vård i förhållande till personer som arbetar, istället för att man ger stöd endast till det att man bara är patient. Och så finns det fler insatser. Och för personer med psykos framförallt så är de här rekommenderade i Socialstyrelsens nationella riktlinjer då. Det låter ju väldigt bra för de som har psykossjukdomar, men jag jobbar som psykiater på en mottagning där det svänger ganska mycket upp och ner i måendet på de som kommer till mig, så att ibland är de rätt okej, men ibland mår de jättedåligt och vill skada sig själva. Finns det något liknande för dem? Ja, det finns det faktiskt snart, tror vi i alla fall. Vi i CEPI, vi försöker att inom de närmaste 3 åren utvärdera sådana här flexibla psykiatriska team som följer personer när man mår både bättre och sämre. Så det hoppas vi mycket på, och vi har sedan 2018 jobbat tillsammans med brukare och personal, men även cheferna här i psykiatrin Region Skåne, för att skapa forskningsfrågorna tillsammans. Och vi fick faktiskt forskningsmedel förra veckan just av detsamma. Så det är vi väldigt glada för. Mycket. Men du, här är en tavla. Ser det ut som en massa post-it-lappar på? Vad är det för någonting? Ja, det här ska föreställa en fakt-tavla heter det. Och det innebär att när en person mår sämre, drastiskt mycket sämre, så samlas teamet och sätter upp namnet då på den här tavlan, att nu så behöver till exempel Sven mer intensivt stöd och mer krisinriktat stöd, kanske ute i samhället, ibland även i hemmet. Och då samlas man kring det. Och sen när krisen har lagt sig så utför man vård som vanligt. Så det följer måendet på ett väldigt fint sätt. Och de här träffas varje dag, så att, och det är också personal från både kommun och psykiatrin som samarbetar för att man ska täcka upp olika sorters problem.
Det låter ju jättespännande tycker jag. Men vad är det för sorts människor och yrkeskategorier som jobbar i ett sånt team? Ja, i de här teamen, för att vi alla människor är olika, så är det ungefär 11-12 personer som jobbar i teamet. Och det är allt från, vi pratar om peer support worker som jag nämnde innan, personer med egen erfarenhet. Och i det här teamet kan man ju de här också återhämtningsriktade insatserna. Så det är väldigt viktigt. Och sen så är det traditionellt också att folk är väldigt duktiga. Där är en läkare, en sjuksköterska, psykolog som vanligt. Så man har både den här väldigt kliniskt viktiga individuella medicinska behandlingen ihop med de här återhämtningsinriktade insatserna. Vi tror att det är väldigt bra. Och sen så finns det också personer från kommunen som är med som kan detta med missbruk och kanske boendesituationen. Så vi försöker att skräddarsy de här vården kan man säga. Just det, där är den här, ni undrar säkert vad PDSA är för någonting, och det är ju att den här flexibla teammetoden, den är manualbaserad, och i den metoden innebär det att när man sätter en person på den här facktavlan så utvärderar man väldigt noga tillsammans med familj och vänner och så. Och PDSA står ju då för Plan, Do, Study, Act, och jag har skrivit ut det här på svenska. Ungefär så. Mm. Men du, det där var en vacker bild med havet. Det gillar jag. Det är något lugn över den. Mm. Hur det hänger den ihop med detta? Jo, många patienter de hoppas på att uppnå någon sorts inre lugn. Och därför tyckte jag den här bilden var väldigt passande. Vi har intervjuat då patienter inom allmänpsykiatrin som representerar den här målgruppen. Och de tycker ju att när man jämför då mellan befintlig vård och den här nya fack, så hoppas de att det ska hjälpa dem bättre. För det är så att de vi har intervjuat, en ung kvinna, hon var faktiskt sjukskriven och hemma i 10 år. Och hennes liv hade faktiskt satts på vänt. Och det är väldigt viktigt att man också integrerar då detta med livsfrågor, vad man vill i tillvaron för att komma vidare. Så det är väldigt väsentligt. Och patienterna tänker inte så här att det här kommer innebära att jag ringer det här flexibla teamet hela tiden. Utan tvärtom så kommer de nog att känna sig rätt trygga att de vet att det är någon på andra sidan luren just när de behöver vården. Istället för att man ska behöva söka upp akutvård och hamna mellan stolarna, mellan psykiatrin och kommunen. För det uppfattas av många som väldigt slitigt. Så den här kvinnan var väldigt positiv till den här insatsen. Och vi har ju kört igång nu lite pilotstudier i Region Skåne. Så vi får se. Mm. Varsågod Sofie. Tackar, tackar. Din tur. Då ska vi se här. Ja. Det här är då en bild på sjuksköterskan Lisette och patienten Johan. Det är från en utbildningsfilm där Lisette håller på och skriver in Johan för en brukarstyrd inläggning. Och en brukarstyrd inläggning är då, med det har Johan möjlighet att lägga in sig själv på avdelningen utan att kontakta läkare eller passera akutmottagningen. Och han får lägga in sig max 3 dagar åt gången, max 3 gånger i månaden för att förebygga att han mår så dåligt så att han vill skada sig själv, ta sitt liv eller göra något annat destruktivt. Mm. Ja, det låter väldigt välbehövligt, men det här pappret som ligger på bordet, vad är det för någonting? Ja, det är, vi kallar det för ett BI-kontrakt, och BI står då för brukarstyrd inläggning. Så det är ett kontrakt som Johan och Lisette och Johans behandlare i öppenvården har gått igenom och gjort upp tillsammans. Där det bland annat står ramarna för brukarstyrd inläggning, så han vet precis vart han ska ringa och hur det går till. Men där Johan också har möjlighet att komma med egna önskemål om hur han ska bli bemött, vilka mål han vill ha med att använda den här metoden och vad han behöver på avdelningen för att kunna hantera sin ångest eller sina mörka tankar. Och ni kommer ha möjlighet, ute vid toaletterna så finns det ett bord där det sitter 2 personer som jobbar som Lisette som är redo att skriva kontrakt med er på prov om ni är sugna på det i pausen. Mm. Jag har tänkt på det här Sofia, att det verkar vara så att patienterna har mycket att säga till dem, men har ni prövat det här innan? Har det någon effekt och så eller? Det är ju forskningens dag idag. Det är det. Ja, det är ju det. Och vi har gjort en studie
Där hälften av alla deltagarna har lottats till att få tillgång till brukarstudieinläggning plus all sin vanliga behandling, och hälften har lottats till att bara få tillgång till all sin vanliga behandling. Och det vi kollade först på var hur man använde heldygnsvården. Och där såg vi inga statistiskt tydliga skillnader mellan gruppen som fick välja själv hur mycket de lägger in sig och de som där läkarna styrde det. Mm. Men vi mätte inte bara detta. Nej. För jag undrar, precis som ni säkert, varför är det en eremitkräfta du har en bild på här, Sofie? Ja, det är det. Det är en eremitkräfta som håller på att ta sig ur sitt skal. För vi mätte bland annat funktionsnivå. Och det som blev statistiskt tydlig skillnad mellan grupperna var förflyttning, alltså i det här fallet förmåga att ta sig ut från sitt skal, sitt hem, röra på sig i samhället. Sen blev gruppen som fick tillgång till brukarstyrda inläggningar, om man jämför med hur de mådde när de fick tillgång och efter ett år, så blev de bättre både vad det gällde självskadebeteende, suicidförsök, tvångsvård och tre andra funktionsområden där kontrollgruppen inte blev bättre på något. Men där var skillnaden mellan grupperna inte statistiskt tydlig. Mm. Och det är så väldigt viktigt att vi forskar om detta, Sofie. Ja. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Och nej, men vad är detta? Är det två glada barn? Vad har detta med brukarinstyrd inläggning att göra? Ja, hörnstenen i brukarstyrda inläggningar är att öka autonomin hos individen som får vård. Och det här tyckte jag var den bästa bilden som för mig kunde symbolisera autonomi, nämligen två barn som hoppar över vågorna som väller in från Nordsjön. Mm. Och det försöker vi åstadkomma då inom vården med ett varmt och välkomnande bemötande och en tydlig struktur att förhålla sig till. Tack. Och det var det. Ja, det var det. Så har vi många att tacka för alla pengar. Ja, ja, precis. Tack så mycket, Ulrika Weijerholm, Sofie Westling. Ja, det sista föredraget nu före paus, det är kanske också det tyngsta. För bara läsa statistiken kring det här tyckte jag var jobbigt i alla fall. Det här med att 1200 personer, människor i Sverige, tar sitt liv varje år. Det är siffror, men bakom de här siffrorna så finns ju familjer, anhöriga som kanske inte ens en gång visste om hur dåligt den anhöriga mådde. Så varsågod och kom fram Åsa Westrin som är professor vid Lunds universitet, överläkare vid enheten för psykiatriforskning vid Region Skåne. Varsågod, stig upp på mattan. Självmord eller suicid som man säger, det är fortfarande väldigt svårt att prata om. Varför är det så? Jag tror att det är för väldigt många är förknippat med skam. Och det har det varit genom historien länge. Så det gäller att bryta det här tabut, den här skammen. Du har ju träffat stjärnkocken Anton Bjur som har en fin restaurang i Stockholm. Men för 3 år sedan så tog hans liv en tvärvändning. Vad var det som hände då? Hans mamma tog sitt liv. Mm. Vem var hans mamma? Hans mamma var en väldigt kärleksfull mamma, beskriver Anton. Med 4 söner som hon alltid ställde upp för. Kanske lite tystlåten, stod gärna i köket. Var till i början mest hemma. Men började sedan arbeta i familjens företag. Och i det företaget var hon också då väldigt hjälpsam och ställde upp för alla. Varför ville du träffa och prata med Anton? Ja, i våras så var det en av dagstidningarna i Sverige som skrev just ett reportage om Anton och hans mamma. För Anton Bjur, han är ambassadör för Suicide Zero. En förening, just en brukarförening, som väldigt mycket arbetar med suicidprevention. Det ska bli jättespännande att höra det samtalet. Och efter filmen så kommer du att berätta om 3 spännande forskningsprojekt som du just nu håller på att jobba med. Som pågår vid Lunds universitet. Och en del nya data som inte tidigare har blivit presenterat. Ja. Ja, det ser vi fram emot. Tack. Men först filmen om Anton och hans mamma. Och den börjar med att Anton berättar hur det gick till när hans mamma blev sjuk. Mycket
mycket. Men det kom från ingenstans, tyvärr. Jag fick ett samtal av min yngre bror en söndag förmiddag. Och det var bara så där, jag vet inte, overkligt såklart på något sätt. Men först fattar man ju inte. Under de sista, alltså, säg 2 veckor innan så förstod vi att det var någonting som inte var rätt. Hon var inte sig lik bara, helt enkelt. Väldigt mycket mer disträ och kändes inte som att det fanns så mycket intresse. När man berättade om, inte jag sa något speciellt, men man pratade om vardagliga ting och vi skulle ner på något bröllop och planerade själva vårt bröllop då för nästa kommande år. Men det var liksom bara, ja, det var kul. Det fanns ingen gnista där liksom. Så det hade vi börjat märka och hade tagit upp dem med pappa. Så vi hade fått in henne på ett besök hos läkaren hemma. Så hon hade träffat dem en gång och då berättade hon ju öppet att hon inte mådde bra och att hade faktiskt funderat också på just självmord. Och sen fick de ett uppsamlingsdatum, men dit hann inte. Så hon har nog haft någon inre stress som vi inte upptäckte och som hon heller kanske inte delade med sig av. Va? Men det såg de bara. Liksom. Så är det ju det, hur otroligt mörkt och ensam hon måste ha känt sig. Liksom. Hur fruktansvärt det måste vara. Det går inte ens att föreställa sig liksom, hur man kommer dit och hur det kan kännas. Liksom. Det går inte ens. Men det är det som grejer mig. Liksom. Hur så fruktansvärt hemskt att hamna i den situationen när du tror att du är ensam. Då du har en stor familj och vänner och släkt och allt. Det bästa det var om vi hade tidigare fått träffa någon. Så det hade väl varit, va? Om det hade varit från oss, eller det bästa hade väl varit om man också själv kan på något sätt meddela att man behöver hjälp. Då tänker jag på då när han blev så orolig när hon hade berättat att hon kanske till och med funderade på att ta sitt liv. Då blev han ju såklart väldigt, väldigt orolig. Mm. Hade det varit någonting som hade varit bra för honom då? Han borde ha fått någonting direkt. Lite små hjälpmedel, vad ska han göra? Har du några tankar på vad de som jobbar i sjukvården skulle kunna göra för att jobba bättre kring det här? Utbildning och utveckling inom allt, så är det. Eftersom att allting förändras ju, världen förändras ju. Så vi måste väl snappa upp alla signaler och alla studier och allting som görs och bara hänga med. Mm. Det var samtalet med Anton om hans mamma. Och det berörde mig. Och här är några reflektioner från vad han sa, just Anton. Vi måste prata om hur vi mår. Vi måste våga fråga varandra hur vi mår. Vi behöver hjälpa varandra till hjälp. Och tänk på anhörigas betydelse för patienten som söker vård och också på det stöd som anhöriga kan behöva. Antons mamma hade sannolikt en depression som man kanske skulle kunna behandlat tidigare. Depressioner, missbruk och andra psykiska sjukdomar behöver uppfattas och behandlas i tid. Vi vet en hel del om riskfaktorer. Och vi har vårt program om suicidprevention och psykiska sjukdomar. Men vad vet vi egentligen? Vad har vi för evidens kring suicidprevention? Jo, vad det gäller folkhälsa och folkhälsostrategier så vet vi att om vi tar bort de här dödliga medlen, minskar tillgången till dem, så minskar det risken för att människor tar sitt liv. Till exempel så som man arbetar idag vid järnvägen.
men också skolbaserade universella interventioner, som man kallar det för. En speciell sorts utbildning i skolan har internationellt sett visats minska risken för suicidalt beteende, självmordstankar och annat. Inom vården vet vi just att depression, ja, behandlar vi depressionen så minskar risken för suicid. Vi vet också att säkra vårdkedjor minskar risken, det vill säga att om en person går från en vårdgivare till en annan så ska den inte falla mellan stolarna, utan vi ska ha en tydlig väg genom vården. I oktober i år så var det amerikanska sjukvårdsforskare som pekade på att det är framförallt nya sjukvårdsstrategier som har potential att vara suicidpreventivt. Det vill säga att sjukvården behöver bättre identifiera och behandla de här patienterna. Suicidnära patienter behöver söka vård. Och vi behöver behandlingar med evidens för att motverka suicidala episoder, menar forskarna i USA. Liksom alla här runt omkring i världen och vi i Sverige. Jag ska bara nämna tre stycken forskningsprojekt som jag driver här från Lunds universitet i det här området. Och det ena är att vi granskar sjukvårdsjournalerna för alla som har tagit sitt liv 2015 i hela Sverige, 2 år innan dödsfallet. Och det är just för att kunna hitta nya sjukvårdsstrategier för att minska suicid. Så vi vill veta vilken vård har de här individerna egentligen erhållit. Har man uppfattat den här suicidrisken? Och vi ställer en rad massa andra frågor, ungefär 500 frågor till de här journalerna. För att sedan mer på djupet uppfatta och förstå, tänker vi, vad vi kan hitta för nya strategier. Lite övergripande första resultaten som vi har på de drygt 600 första patienterna som vi granskat, det är för det första faktiskt att de söker ju verkligen vård överallt. De sista 4 veckorna före dödsfallet hade 22% sökt somatisk vård och ytterligare 47% de tidigare 2 åren. 30% hade sökt primärvård och ytterligare 50% under de tidigaste 2 åren. Och vad gäller psykiatrin hade 28% sökt vård till psykiatrin de senaste 4 veckorna och ytterligare 24% de senaste 2 åren. Så de finns överallt och de här olika vårdenheterna behöver samverka kring de här patienterna. Vi behöver nog bli bättre på att samarbeta här inom sjukvården. Vi ser vad det gäller senaste läkarbesöket i primärvården 4 veckor innan dödsfallet så hade ungefär 73% psykiska besvär och ungefär 18% suicidtankar eller suicidplaner. Primärvården behöver också då bli bättre på att identifiera att patienten är nära suicid och också bättre samarbeta med psykiatrin kring det här. Ja, inom psykiatrin så såg vi att ungefär hälften hade gjort ett suicidförsök innan. Och det här är viktigt att tänka på just därför att har man gjort ett suicidförsök, då har man varit en suicidal episod. Och ser vi här på tidsaxeln så ser ni att det svänger upp och ner. De här suicidala episoderna tenderar att återkomma. Och det är just det vi behöver förebygga. Och det är någonting som vi nu försöker göra i en annat forskningsprojekt som heter ASCIP. ASCIP är en psykoterapeutisk intervention som kommer ifrån Schweiz. I Schweiz har man sett att om man ger patienterna den här psykoterapeutiska interventionen så minskar andelen patienter med nya suicidförsök med 80%. I ASCIP så är det patienternas berättelse bakom suicidförsöket som är i fokus. Och genom att titta på den här berättelsen så förstår vi patientens sårbarhet och hjälper patienten att hitta nya säkerhetsstrategier. Det är 3 besök som följs upp med brev under ett års tid, eller under ett par års tid. Det ersätter inte vanlig behandling och nu prövar vi det här i Sverige för att se om det kan vara lika effektivt här. Det tredje försöket, eller forskningsprojektet, som jag vill nämna är GNDS.
Där ställer vi oss frågan om deprimerade patienter som har gjort suicidförsök behöver mer än individualiserad läkemedelsbehandling. Vi har lång tradition av biologisk forskning här vid Lunds universitet och sett avvikelser hos de som har gjort suicidförsök. Förutom just att ge dem titta igenom den här farmakologiska behandlingen så ser vi och ger vi de här patienterna också en farmakologisk rådgivning om de har vissa avvikelser vad det gäller att bryta ner sitt läkemedel. Så sammanfattningsvis, vad är det som behövs? Jo, för det första, suicidnära individer behöver söka vård. Suicidnära individer behöver uppfattas inom vården. Vårdenheter behöver samverka. Och vi behöver ha psykiatriska sjukdomstillstånd som följs upp och behandlas. Framförallt behöver vi nya individanpassade behandlingar för att förebygga suicidala episoder. Och det är det vi forskar på. Tack. Ja, mina damer och herrar. Välkomna tillbaka efter pausen. Jag skulle vilja att ni börjar med att sluta ögonen. Ni som fortfarande går i gångarna kan fortfarande ha dem öppna. Men ni andra, slut ögonen nu. Lägg händerna på låren. Låt fötterna båda två vara i golvet så ni känner underlaget. Låt ansiktet slappna av. Släpp ner axlarna. Och ta ett djupt andetag. Skönt va? Nu kan ni öppna ögonen lite långsamt. Kanske säga hej till den som sitter bredvid er. Det, om ni missat det. Och samtidigt låta era mobiltelefoner natta dem. Stoppa ner dem i väskan nu. De där sakerna som kräver all uppmärksamhet. Visst är det skönt att bara titta in i någon annan människas ögon som omväxling? Den här uppkopplade världen, vi är ju i den. Vi befinner oss i den hela tiden. Bekräftelserna, likesen vi får. Visst är det härligt? Idag är det onsdag. Lille lördag säger man, eller lille fredag eller man säger om den här dagen. Kanske redan ligger en vinare på kylningen hemma. För dagen har kanske varit jobbig. När man har varit jobbigt på jobbet, visst behöver man ett glas vin när man kommer hem. Två kanske. Belöning igen. Vi ska prata lite om vad som händer när man fastnar i den här belöningskicken och bara vill ha mer. Det ska handla om beroende. Och vi ska börja med att se en kort film som handlar om beroende. Och som alltid när det gäller missbruk så drabbas ju inte bara den beroende själv utan också anhöriga, familj och inte minst barnen. Så följ med till Spelberoendes förening i Malmö. Jag hamnar här på grund av att jag själv är spelberoende. Och sökte hjälp i januari 2014. Tog kontakt med föreningen och började gå här. Och man känner att man gör skillnad genom att träffa hjälpsökande, både spelberoende men även anhöriga. Man upplever ofta som närstående att man har någon som är upptagen med någonting annat. Att man ljuger, man försöker liksom dölja det hela och man ibland också blir kanske lite arg och aggressiv när man blir påstött. Man är ju väldigt stressad ju. Man mår inte bra, man har till exempel kanske tagit lån utan ens fru vet om det och därför måste man snabbt hem och ta posten för att inte frun får se räkningarna på lånet och så vidare. Man spelar mer än vad man egentligen har råd med. Att man sätter en inre budget själv och sen så överskrider man den gång på gång.
68 000 barn idag lever tillsammans med någon i sitt hushåll som har ett allvarligt spelproblem. Man märker ju naturligtvis att mamma och pappa bråkar om pengar, att man behöver flytta ofta exempelvis, och att barn märker av när det är liksom oroligt i familjen. En viktig bit också är att man, om man har spelat och förlorat, så försöker man vinna tillbaka sina förluster. Vi ser ju en grupp som ökar, och det är ju medelålders kvinnor. De spelar på ett helt annat sätt idag än vad man gjorde tidigare. Att det är så lätt att spela idag. Du håller 24-7. Du håller i mobilen, läsplattor och så vidare. Det är där det är för enkelt att kunna spela idag. Även de som inte spelar tycker att reklamen är för mycket. Absolut, så har den ju blivit mycket mer aggressiv och annorlunda. Den är ju i våra kanaler överallt, i tidningar, i tv och så. Så att den är väldigt påfrestande. Många som kommer hit här har ju tankar på suicid, och även de som har gjort rena suicidförsök. Och det är klart, när den ekonomiska situationen med stora skulder och så där, så ser det ju ut som en hopplöshet att inte kunna ta sig ut ur den här ekonomiska situationen, förutom kanske storvinsten som aldrig kommer. Jag tror att om vi fortsätter prata om det, att vi tar bort stigmat och att man liksom arbetar aktivt, inte bara inom sjukvården och socialtjänsten, utan arbetsplatser kan ta ett stort ansvar. Skolan likaså, att man uppmärksammar spelproblematik där, och att vi lyfter det i alla sammanhang. Att sluta spela är ingen konst, det kan alla, men att avstå från att börja igen, det är det som är det svåra från spelberoende. Men det kan man genom att komma hit till exempel och prata med andra som är i samma situation. Det hjälper många. Då säger jag välkommen fram till Anders Håkansson, professor i beroendemedicin vid Lunds universitet och överläkare vid Beroendecentrum i Malmö. Och Sofia Eberhardt som är forskande överläkare och verksamhetschef inom barn- och ungdomspsykiatri vid Lunds universitet. Och innan ni kör igång så vill jag bara säga det också, att den här hörslingan som finns här i rummet, den var lite satt och spel de första 10 minuterna idag. Men den fungerar nu igen för er som behöver den, bara så ni vet det. Varsågoda. Så, tack. Mobilberoende, skärmberoende, spelberoende. Ja, Anders, är det vår tids stora hälsoutmaning? Kan man bli beroende av allting nu för tiden, och hur ska vi se på det? Bra fråga. Kan man bli beroende av allting? Tittar man på kvällstidningslöpsedlar och så kan man lite grann få intrycket, och kanske i det allmänna bruset, att allting kan man bli beroende av. Så är det nog inte riktigt, och allting kanske inte ska ha en diagnos eller liksom heta beroende. Mm. Så. Men det är ändå viktigt att säga att idag vet vi rätt mycket om att förutom alkohol och narkotika så finns det ett antal saker som inte är en substans men som framkallar reaktioner i hjärnan och beteendemönster som liknar dem som vi känner till från klassiska droger. Det gäller spel om pengar som vi ser här i filmen. Det gäller sannolikt också dataspelande och förmodligen kanske ett par andra beteenden också. Mm. Så vi behöver vara vaksamma på det och prata om det. Jag tror absolut att det är så. Vi behöver prata om beroende. Vi behöver nog också lära känna varandra och oss själva och våra egna beteenden. Och bli duktigare på att vara vaksam på sitt eget beteende och känna när det här når en gräns som är oönskad. Så att säga, när det här blir ett problem. Spel om pengar är ett bra exempel på någonting som är tillåtet och som många människor gör, som en majoritet av svenskarna spelar i någon omfattning, men det gäller att ha en vaksamhet på när det här blir för mycket och reagera. Precis, och kanske extra viktigt om man jobbar i skolans värld, i sjukvården och kanske också på BUP. Mm. Absolut, där man jobbar, där man möter unga människor som mår dåligt, inklusive framförallt unga personer som mår dåligt. Beroende är en allvarlig sjukdom, och därför är det väldigt mycket vunnet i för individen, för att minska individens lidande, att upptäcka det här tidigare. Sofia, jag jobbar mycket med vuxna patienter. Du jobbar i barn- och ungdomspsykiatrin, i barnens och ungas värld. Och du har forskat på det här med riskbruk av alkohol, drogbruk bland unga och så. Hur tänker du, har vi i samhället de instrument vi behöver för att upptäcka och för att komma in i tid? Mm.
Jo, men vi vet mycket idag om vikten att betydelsen att verkligen komma in tidigt, och då menar vi ju att innan man har utvecklat ett missbruksberoende, att screena ungdomar när de finns i vården, att alla vårdkontakter kan bli teachable moments. Och då vet vi också att med korta, enkla skattningsskalor kan vi adressera de här frågorna. Det svåra här är egentligen inte den kunskapen, utan det utmanande är att implementera det, att göra det varje gång och med varje ungdom, att inte väja för de här frågorna. Att implementera de frågorna som en rutin. Att se till att göra det som vi vet att man ska göra, så att säga. Ja, men precis. Och sen vet vi också att prognosen blir sämre om man utöver kanske ett riskabelt bruk av alkohol eller droger har ett annat hälsoproblem och inte minst psykisk ohälsa. Så det finns riskgrupper, till exempel de där det blir extra viktigt att fråga tidigt, att uppmärksamma tidigt, att alltid ha de här frågorna med. Och då finns det ju mycket hopp, och det vet vi att innan man har utvecklat ett beroende är det så mycket lättare att vända det. Det här med standardiserade tekniska hjälpmedel för att hitta, att screena och så, det är en väg att tidigare identifiera. Ja, men det gör det ju ytterligare enklare, och det är kanske några av er som har provat blå appen här nu i pausen. Det är ett verktyg som vi i Region Skåne har tagit fram för att i realtid kunna kommunicera med ungdomar, skicka elektroniska skattningsskalor och också få svaren tillbaka enkelt och i realtid. Vi har kallat stationen från 2 veckor till 2 minuter. Det förändrar vårt arbetssätt. Hitta problem snabbt. Ja. Sätta igång. En tanke som slår mig ofta när man möter unga människor med riskabel konsumtion eller med ett faktiskt missbruk eller beroende. Det är det här svåra ibland, det svåra mötet med en ung person kanske som inte identifierar sitt problem riktigt på det sätt som vi tycker. En ung person som kanske dricker väldigt mycket men som tycker att de som finns kring honom eller henne dricker lika mycket. Eller kanske personer som har en annan inställning eller som har en mer tillåtande inställning till narkotika än vad samhället egentligen har. Alltså det där svåra samtalet, hur tänker du? Hur gör man? Ja, men det är svårt. Det är bara att inse, men det är inte omöjligt. Och det viktiga här är väl att vi som vuxna vågar stå kvar, vågar ställa de här svåra frågorna och vågar på ett respektfullt och icke-dömande sätt möta ungdomarna i det. Och då finns en samtalsmetodik som heter motiverande samtal där man tillsammans med ungdomen utforskar för- och nackdelar med att fortsätta ett riskabelt användande av alkohol och droger eller att kanske bryta det, välja någonting annat. Och där behöver vi vuxna stå kvar, inte väja för de här frågorna men inte heller ha färdiga svar, utan det kan vara lite olika för varje ungdom hur man kan komma runt detta, hur man kan komma vidare. Så att stå kvar men också ha respekt och ett icke-dömande förhållningssätt. Tydligt samtal liksom kring att våga prata också om vad är det ungdomen ser för fördelar med det här beteendet. Yeah. Våga ha den diskussionen liksom och få fram en ambivalens liksom hos den individ det handlar om. Ja, men om man fortsätter eller har ett aktivt och icke-dömande förhållningssätt så finns det definitivt mycket hopp. Och det vill också säga det att det är alltid bäst att komma in tidigt, men även om det finns ett manifest beroende så finns det evidensbaserade behandlingsmetoder, och det här är behandlingsbara tillstånd, så vi vill förmedla hopp här också. Verkligen. Ja. Men Anders, när det gäller spel och spel om pengar som är så väldigt exponerat i reklamen nu också, hur ser det ut där? Finns det hopp? Hur ska vi tänka där? Absolut, jag tror att det är många som tittar på TV en vanlig kväll i Sverige som reflekterar över hur det här har blivit och varför det har blivit som det har blivit, så att säga, med den här oerhörda exponeringen för spel om pengar. Och det är klart att det här är ett jätteproblem utan tvekan. Spel om pengar, spelberoende har varit en diagnos länge. Det här är inget nytt fenomen alls. Men det som är allra mest riskabelt i att spela om pengar har blivit så oerhört närvarande idag, därför att det går snabbt och det är tillgängligt, och de spelformer som vi vet är mest beroendeframkallande är också de som syns
allra mest. Så att det här är ju utan tvekan problematiskt. Samtidigt är detta också ett område där vi egentligen vet att det finns behandling. Det finns behandlingsmetoder, psykoterapeutiska metoder som KBT, kognitiv beteendeterapi, som vi från forskningen tror fungerar. Som vi tycker att man ska använda. Det finns ganska enkla screeningverktyg, ganska bra metoder egentligen för att i både skolans värld eller företagshälsovården eller på vårdcentralen eller socialtjänsten eller kanske i föreningslivet att ha de här samtalen och tidigt identifiera de som har ett problem. Så att det är också en fråga där det handlar om att göra det vi vet att vi borde. Så att, säga. Så att prata om det. Prata om och lyfta de här frågorna och våga ha den här dialogen och vara väldigt aktiv där. Och som sagt, då finns det även på beroendeområdet som är ett svårt område på många sätt, så finns det mycket hopp om att kunna göra det här arbetet bättre. Tack så mycket. Vi ställer en fråga till er i alla fall. För jag tänker också att bland oss här idag är det många som är föräldrar själva. Hur vet man när ens barn liksom har blivit beroende? Det är inte helt lätt att veta, men en nyckelsak är väl att vara nära sina ungdomar, försöka ha en dialog och observera om det finns förändringar i beteendet. Det kan vara att ungdomen kanske är mindre närvarande hemma, lite svårare att nå. Det kan vara en ökad irritabilitet. Det kan vara sånt som att det byts kompis, kamratgäng, men också att det kanske försvinner pengar. Men överlag att vi som föräldrar plötsligt inte känner igen, eller inte plötsligt, men smygande kan det också vara, inte riktigt känner igen våra ungdomar sedan tidigare. Då är det läge att stanna upp, försöka möta ungdomen, hitta forum där det går och samtala om detta. Men inte väja undan för mycket, utan försöka ta de här samtalen innan det är alldeles för sent. Ta samtalen även om det känns svårt. Ja. Tack definitivt. För att ni ville dela det här med oss. Tack. Tack. Nu tar vi ett språng från spelberoende till genetik. Och det säger också en del om vad som kan rymmas inom det som vi kallar för psykisk ohälsa. Det ska handla om Huntingtons sjukdom. En ärftlig sjukdom som är en hjärnsjukdom, men den ger också svåra psykiska problem. Och vi ska börja med att se en film där vi möter två personer, mor och son, som båda två, fast på olika sätt, vet hur det är att leva med Huntingtons sjukdom. Jag heter Birgitta Falk. Jag är 67 år gammal. Jag har en son som har Huntingtons sjukdom. Hans pappa hade Huntington och han avled i sjukdomen när han var 52 år gammal. Jag fick reda på sjukdomen av hans farmor. När jag träffade hans pappa så berättade de om att det fanns denna sjukdomen i släkten. Men sa då till mig att det var absolut ingen fara om vi skulle skaffa barn. Därför att sjukdomen gick bara i tre generationer. Och när man är 20 år eller 19 var jag faktiskt då förälskad och så går man inte vidare och försöker. Alltså jag trodde ju på det de sa. Min mamma berättade när jag var tonåring, 14. Men jag hade redan förstått det innan för jag hade sett att pappa började röra sig konstigt och jag hade sett farmor innan så man la ihop det. Han var väldigt aggressiv och tände till väldigt fort på saker. Och sen började han missbruka med folköl och kodintabletter och sånt. Så han mådde väl inte särskilt bra. Så tog han ut det på mig på något vis med sorts emotionell misshandel. Som jag fick stå ut med egentligen. Jag testade mig i 96. Gjorde jag. Och sen så sätter de ju oftast diagnosen när man börjar få rörelser. Men nu för tiden är det ju inte så. Utan man vet att det kommer grejer mycket tidigare. De stora svårigheterna är väl just det här med initiativlösheten, apatin. Liksom.
Och den är så svår att förklara för att din hjärna vet vad du ska göra eller allt sånt här, men det går inte. Ansvar, press, alla såna grejer gör att jag bara går sönder. Och sen eviga depressioner, ångest, alltihopa sånt där. Som jag har lärt mig att leva mycket bättre med nu, men som har varit riktigt illa innan. Mattias har ju haft tur på det sättet att han inte har följt samma schema som sin pappa och farmor. Mattias är ju 46 år idag och har inga fysiska, man kan inte se på honom att han har Huntington. Däremot så kan han må väldigt dåligt och mår dåligt psykiskt. Då säger jag välkommen fram till Åsa Pettersen, professor i neurovetenskap vid Lunds universitet och överläkare i psykiatri i Region Skåne. Och du forskar ju för att förstå mer om den här ärftliga och ovanliga sjukdomen. Varsågod. Tack. Ja, en enda gen kan leda till psykisk ohälsa. Psykiska symptom är vanliga vid Huntingtons sjukdom. De kommer oftast tidigast i sjukdomsförloppet. Och kan te sig som depression, ångest, apati, alltså svårigheter med motivation och initiativ, irritabilitet och stresskänslighet. Huntingtons sjukdom är en ärftlig hjärnsjukdom. Den orsakas alltid av en ökad CAG-repetition i bokstavskoden i arvsanlaget för Huntington-genen. Det är 50% risk för varje barn att insjukna om man har en sjuk förälder. Idag tror vi att det finns runt 1000 personer i Sverige med diagnosen och flera tusen riskerar att insjukna. Det här förändrade genen leder till att det tillverkas ett förändrat protein, huntingtin. Huntingtinet det finns i alla celler i kroppen, men det är bara vissa celler som är särskilt känsliga för dess effekter. En del av de känsliga cellerna de finns i hjärnbarken och vi tror att det är förändringar i dem som leder till den påverkan på tankar som vi ofta ser vid Huntingtons sjukdom. Andra känsliga celler de finns i de basala ganglierna, ett av hjärnans motorcentrum, och vi tror att det är förändringar där som leder till de typiska ofrivilliga rörelser som Huntingtons sjukdom är mest känd för. Var påverkan på känsloreglering kommer ifrån, det är mindre känt. Huntingtons sjukdom är en mycket allvarlig sjukdom. Den leder tyvärr alltid till döden, cirka 20 år efter att man börjar få en rörelsestörning. Idag har vi ingen bromsmedicin att erbjuda våra patienter. Vi hoppas att framtidens behandlingar kommer att innehålla genterapi. Det pågår idag kliniska prövningar runt om i världen där man på olika molekylära sätt försöker att stänga av Huntington-genen. Och vi hoppas att det kommer bli positiva resultat från de prövningarna. Det är också möjligt att framtidens behandlingar kommer innehålla någon slags broms mot de allra tidigaste förändringarna. Det är psykiska symptom som ofta kommer tidigast i sjukdomsförloppet för Huntingtons sjukdom. Därför är det viktigt att vi tar reda på vilka delar i hjärnan är viktiga för utvecklingen av de psykiska symptomen vid denna sjukdom. Ett område i hjärnan heter hypotalamus. Det är hjärnans hormoncentral och det här är ett jätteviktigt område för regleringen av våra känslor och styrningen av vårt beteende. I min forskargrupp på Lunds universitet så har vi hypotesen att det är påverkan på det här hypotalamusområdet orsakade av den här förändrade Huntington-genen som leder till psykiska symptom vid Huntingtons sjukdom. Vi testar denna hypotes på en rad olika sätt. Hypotalamus är inte större än en liten sockerbit och här ser ni den väldigt förstorad i mikroskopet och färgad med blå färg eftersom nervceller annars är helt genomskinliga. Vi har studerat den här i detalj och fått möjlighet att studera hypotalamusvävnader från avlidna Huntington-patienter. Vi har fokuserat på några ämnen som heter orexin och oxytocin som bara finns i hypotalamus. De här ämnena är jätteviktiga för hur vi reglerar känslor. Det påverkar
vår motivation och är viktiga för socialt samspel. När vi har jämfört hjärnor från avlidna Huntington-patienter med matchade kontroller så kan vi se att det finns en minskning av både orexin och oxytocin vid Huntingtons sjukdom som kan spela roll för de psykiska symptomen. I laboratoriet så vill vi gärna kunna påvisa orsakssamband mellan förändringar i en del av en hjärna och utveckling av olika beteendeförändringar. För att göra detta så använder vi oss av Huntington-möss. Inga möss utvecklar Huntingtons sjukdom spontant, utan här använder vi oss av möss som är framtagna specifikt med den mänskliga Huntington-genen. Här ser ni de testerna som man brukar använda för att testa depression i möss, och det är de som har blivit använda för att utveckla flera av de läkemedel som vi idag använder i kliniken och som ofta har effekt mot depression. En av de här testerna det är sockervattentestet, och här får musen välja mellan att dricka vanligt vatten eller vatten med socker i. De flesta möss tycker det är mycket godare med socker och dricker mer av det. Och vi tolkar musen som deprimerad om den dricker lika mycket av det vanliga vattnet som sockervattnet. Det andra vanliga depressionstestet, där får musen simma i några minuter i en vattenbägare. De flesta möss simmar omkring, men när de bara lägger sig och ger upp så tolkar vi det som ett tecken på depression. I laboratoriet så kan vi då testa om en del av de här psykiska symptomen vid Huntingtons sjukdom faktiskt kommer från bara en biologisk påverkan i hjärnan och inte den stress som kan finnas om man växer upp i en familj med Huntingtons sjukdom. Och när vi då jämför Huntington-möss, alltså möss som har den mänskliga Huntington-genen, med deras helt friska syskon uppvuxna i precis samma miljö, så kan vi med de här olika depressionstesterna se att Huntington-mössen utvecklar depression och har alltså mer depressivt beteende än sina friska syskon. I laboratoriet så kan vi också ge de här Huntington-mössen genterapi bara precis i hypotalamus. Och när vi gör det så minskar depressionen i Huntington-mössen. Och på så vis har vi kunnat visa ett orsakssamband mellan förändringar i hjärnans hormoncentral hypotalamus och utveckling av depression. Idag har jag berättat för er om Huntingtons sjukdom. Det är en dödlig och ärflig hjärnsjukdom. Det består av en triad av rörelserubbning, tankestörning och psykiska symptom. Vi hoppas att framtidens behandlingar kommer att innehålla genterapi eller en påverkan på oxytocin och orexin i hypotalamus. Slutligen så vill jag rikta ett stort tack till min forskargrupp här på Lunds universitet, samarbetspartner på Lunds universitet och andra universitet runt om i världen. Viktigt stöd från anslagsgivare, stiftelser och brukarförening. Tack! Tack! Tack så mycket, Åsa. Och just att det finns ett sånt här Huntingtons centrum i Lund, det är mycket din förtjänst. Vad betyder det att ni har det här i Lund? Ja, Huntingtons centrum, det är ett initiativ taget från Lunds universitet och Region Skåne för att kombinera vård och forskning kring Huntingtons sjukdom med patienten i centrum. Så vi samarbetar psykiatri, neurologi och genetik tillsammans. Mm. Och du är ju också, nu senare ikväll så kommer ju en yngre lovande forskare att få pris, men du fick detta priset förra året. Hur var det att få pris? Ja, det var fantastiskt. Det är ju ett stort erkännande för forskningen och också ger en ännu mer motivation att fortsätta med forskningen, både för mig själv men för hela mitt forskarteam. Mm. När man forskar på en sån här speciell sjukdom så blir jag nyfiken på varför du började från början. Ja, jag började för mer än 20 år sedan och då kändes det som en gåta att det var en gen som orsakade de här specifika symptomen. Och då hade väl både jag och många andra forskare trott att den här gåtan skulle vara lättare att lösa än vad det har varit. Hjärnforskning är ju väldigt komplext. Men vi har ändå kommit en bra bit på vägen. Du tänker köpa vidare? Absolut. Tack. Tack. Och nu från den mer ovanliga sjukdomen till en folksjukdom, det har den faktiskt kallats för. Och jag pratar naturligtvis om depression. Anders Tingström,
Välkommen fram. Du är professor vid Lunds universitet, överläkare i psykiatri vid Region Skåne. Jag tänkte börja med att fråga dig, vad har du gjort med din fot? Ja, det är bara psykiskt. Men det är ingenting som vi behöver tänka på, att du har ont eller så. Nej, vad bra. Då lämnar jag över ordet till dig. Varsågod. Tack. Vi har hört idag att det finns många typer av depressiva tillstånd. Man kan drabbas av utmattning. Och det jag ska prata om är istället hur det kan te sig om man har en väldigt djup depression. Det finns en depressionstyp som man ofta kallar melankolisk depression. Det här är en sjukdom som den beror inte på vårt så att säga, moderna liv, utan den har ju funnits i alla tider. Man känner igen den här sjukdomen hos de gamla grekerna och i Egypten och så vidare. Och en speciell typ av djup depression kallar man för melankoli. Och där har man just påverkan av det här området som Åsa pratade om, hypotalamus. Vid djupa depression så har man svår ångest. Man är nedstämd. Den här nedstämdheten kan vara oavledbar, så att det spelar ingen roll vad som händer runt omkring. Det spelar ingen roll vad man säger till personen. Den är ändå nedstämd. Kan bli likgiltig både för positiva och negativa händelser, så att man inte bryr sig om någonting. Själv upplever man det som väldigt plågsamt att man har blivit så likgiltig. Och man kan bli handlingsförlamad, att man inte kommer upp på morgonen. Men det kan ta sig allvarliga former så att man inte nästan svarar på tilltal. Man sitter som förstelnad och ibland reagerar man inte alls. Och vid melankoli är det vanligt med viktnedgång som kan vara väldigt dramatisk och snabb. Och vikten regleras också från hypotalamus, så att det finns en koppling där. Men man kan se på depression på ett annat sätt också, som har med vår förmåga till association att göra. Vid depression så ältar man samma tankar om och om igen. Jag är en dålig människa, det är ingen idé, jag kommer aldrig bli frisk. Jag förtjänar att må så här. Det vore bra för de anhöriga om jag inte fanns längre och så vidare. De här tankarna mal. Man blir rigid på så sätt att man kan inte komma ur de här tankarna. De är fastlåsta. Det är som att det fanns en mur kring tankarna som man inte kommer ur. Tidigare har man ju varit med om massa positiva saker i livet. Man kanske har haft en svår depression som man har fått bra behandling för och blivit helt återställd. Men de där sakerna, de kan man kan inte framkalla de där minnena. De blir, det är som om det vore någon annan persons minnen. Men sen när depressionen släpper, då kommer associationsförmågan tillbaka. Då får man tillbaka sin tankefrihet, sin kreativitet och sin mentala rörlighet igen. Det finns olika behandlingar för depression. Och när det gäller den här typen av djupa depressioner, då är det antidepressiva läkemedel som är en viktig behandling. När personen blir lite bättre så att personen kan kanske prata och diskutera så är kognitiv psykoterapi ett lämpligt tillägg. Vid de allra djupaste behandlingarna, patienter kanske har slutat äta och dricka, så har vi en mycket effektiv behandling som heter ECT-behandling eller elbehandling. Då patienten sövs under 5 minuter och där man inducerar ett epileptiskt kortvarigt anfall på 30 sekunder. Det här har en dramatisk effekt just på melankolisk depression. Sen när man har blivit frisk från sin depression så vill man ju försöka se till att man inte får en ny depression. Och då vet vi att till exempel fysisk träning, aerobisk träning, är väldigt positivt. Det har en antidepressiv effekt. Men självklart kan man kan inte säga till en person med en djup melankolisk depression att de ska börja träna
De kan inte ens svara kanske. Eller så. Men i ett friskt skede så är det jättebra. Ett problem som man har med antidepressiv behandling är att det tar tid. De traditionella antidepressiva läkemedlen som vi har påverkar hjärnans neurotransmittorer, monoaminer, serotonin till exempel. Och det tar 3-4 veckor från det man börjar äta medicin tills att medicinen har effekt. Varför är det så? Det vet vi inte. Det finns en massa kunskap förstås och mycket teorier, men vi vet inte exakt. Man skulle ju vilja att medicinen hjälpte på en gång. Som i mitt fall till exempel, jag har gjort mig illa i foten. Och om man då har smärta så kan man få en spruta med morfin. Och då försvinner ju smärtan på 10 minuter. Det vore ju förskräckligt om det skulle ta 4 veckor. Varför är det så med antidepressiva mediciner? Ja, det vi vet inte. Men vi har lite antydningar om att det kan gå fortare. ECT-behandling går fortare vanligen. Ibland kan man se effekter redan efter en vecka. Och mycket spännande är att det har kommit en ny behandling som fortfarande är på forskningsstadiet kan man säga. Och det är behandling med ketamin som är ett läkemedel som man använder sedan länge inom anestesisjukvården. Man använder det för att söva personer med. Men man upptäckte för 10-tal år sedan att i mycket låg dos, så att man inte somnar, så hade det en antidepressiv effekt. Och de allra första studierna visade på en antidepressiv effekt som kom väldigt snabbt. Det handlade om dagar, kanske i vissa fall till och med timmar. Och det här har vi tyckt varit väldigt intressant, så att i Lund så har vi då två duktiga forskare som jobbar med att jämföra just ECT-behandling och ketaminbehandling. De tittar på den antidepressiva effekten av behandlingarna och de tittar på biverkningar. Tittar på minnesfunktion och andra biverkningar också. Och det är en stor studie med 200 patienter och det ska bli väldigt spännande att se. De håller på att sammanställa datan nu. Det ska bli väldigt spännande att se om ketamin kanske skulle kunna vara ett alternativ till ECT-behandling. Hur fungerar antidepressiva läkemedel? Vad är det som händer? Och det här har man funderat mycket på och det har funnits olika teorier. Men en teori som har fått mycket, som har diskuterats mycket, det handlar om hjärnans plasticitet. Och det här är ett sånt här fint ord som egentligen bara betyder att hjärnan har en förmåga till ombyggnad, omstrukturering. Och vi visade för länge sedan nu att ger man ECT-behandling till råttor så får man till och med en nybildning av nervceller, ett speciellt hjärnområde som det bildas nya nervceller. Väldigt dramatisk nybildning av nervceller. Och det är inte bara nervceller utan man har också sett att kopplingar mellan celler nybildas och försvinner och kommer tillbaka igen. Det är en mycket dynamisk ombyggnad av hjärnan. Och det här har man sett vid alla antidepressiva behandlingar. Alltså både ECT-behandling, läkemedelsbehandling och faktiskt även också fysisk träning stimulerar den här neuronala plasticiteten. Jag har ritat lite bilder här som kan visa hur det kan se ut. Här har man då ett neuronalt nätverk och sen plötsligt så kopplas signalvägen ur och sen bildas det en ny signalväg. Informationen tar en ny väg och det ombildas på ytterligare ett ställe. Det här är jättesnabba processer. Hela tiden bildas det nya kopplingar och kopplingar försvinner. Och det är sådana processer som är viktiga vid inlärning. Och man kan tänka sig den här rigiditeten som jag pratar om, att man är fastlåst i sina tankar, att man kan inte komma ur. Att om man kan öka hjärnans förmåga till omstrukturering på det här sättet så kan man tänka sig att det kan hjälpa till att motverka den här rigida sättet att fungera på.
Men det är många patienter som inte blir hjälpta och mycket mera forskning behövs. Men positivt är att det pågår väldigt, väldigt mycket spännande forskning runt omkring i världen. Och som jag nämnde så kanske ketamin kan bli ett nytt antidepressivt läkemedel. Det är ett läkemedel som har en helt ny mekanism. Det är egentligen det första riktigt nya som har hänt sedan 1960-talet. Alla andra antidepressiva läkemedel fungerar i stort sett likadant, men ketamin fungerar annorlunda. Och vi hoppas att det kan bli ett tillskott. Sen finns det en annan behandling som vi ska börja med i Lund efter jul som heter TMS. Det betyder transkraniell magnetstimulering. I det fallet så stimulerar man hjärnan på samma sätt som ECT, men man gör det med hjälp av en magnet och patienten behöver inte vara sövd utan kan sitta i en fåtölj under tiden behandlingen pågår. Till höger har jag ritat upp några sådana här magiska svampar. Och sådana kan man plocka i Torna Hällestad. De innehåller ett ämne som heter psilocybin och om man tar det ämnet så kan man få så kallade psykedeliska upplevelser. Intressant är att de här psykedeliska drogerna påverkar just serotoninsystemet, det vill säga samma system som våra antidepressiva läkemedel gör. Och det pågår många studier runt omkring i världen nu för att se, kan det här vara framtidens antidepressiva läkemedel? Det finns en del riktigt spännande antydningar i den riktningen, men jag vill varna lite grann. Gå nu inte ut och plocka svamp, utan ta det lite lugnt och vänta på forskningen. Men det finns flera behandlingar som ni kommer att få höra om snart. Omega-3, fettsyra, kan det ha effekt vid depression? Och probiotiska, alltså nyttiga bakterier, kan det hjälpa vid depression? Så det är mycket på gång. Jag får tacka där. Tack så mycket. Tack så mycket, Anders. Tack så mycket, Anders Tingström. Och precis som Anders har förklarat nu så kan depression alltså vara många olika sjukdomar som också kräver olika behandlingar, specifika behandlingar. Och just nu så pågår spännande forskning på Lunds universitet för att i framtiden kunna skräddarsy behandlingar. Då säger jag välkommen upp. Det är dags för kvällens sista föredrag innan vi ska ha en liten paneldiskussion här. Välkommen fram Daniel Lindqvist, ST-läkare inom psykiatri och docent vid Lunds universitet. Tack. Tack. När jag pratar med mina kollegor inom psykiatrin så är de flesta ganska nöjda med sitt karriärsval. Man tycker det är ett meningsfullt och ett givande arbete och man tycker det är en förmån att få ta del av personliga livsberättelser. Man kan ofta lindra och ibland till och med bota. Man kan dock inte låta bli att snegla mot andra specialiteter inom medicinen som kommit längre än vad psykiatrin har gjort inom det som kallas för personalized medicine. Det kan handla om att man till exempel använder sig av ett blodprov eller en genanalys eller någon annan objektiv markör för att kunna säga att den här behandlingen kommer fungera bra för individ A medan en annan behandling kommer fungera bättre för individ B. Jag tror det är kritiskt att psykiatrin hänger på det här tåget och i detta arbete så ingår bland annat att forska på hur kan vi göra våra behandlingar mer skräddarsydda? Hur kan vi anpassa våra behandlingar till den specifika individen? Depression är en mycket vanlig sjukdom. Upp till 20% kommer drabbas någon gång i livet. Trots att våra mediciner och våra psykoterapier fungerar ganska bra så är det ändå en ganska stor andel som inte blir hjälpta trots att man provar med flera olika behandlingar. Vi har tyvärr idag inga objektiva markörer för att avgöra vem som svarar på vilken behandling eller inte. Och vi vet också att depression är en väldigt spretig sjukdomsgrupp. Den ska troligen inte ses som en enhetlig sjukdom utan troligen passar det bättre som många olika undergrupper av depression som vi som forskare ska försöka identifiera och se om det är meningsfullt att behandla de här individerna på specifika sätt. Som jag sa så kan depression se mycket olika ut som illustreras av den här bilden av min doktorand Clara Sunesson. En depression kan vara att man äter för mycket, man sover för mycket, man går kanske upp i vikt, man får symptom i form av energibrist, initiativsvårigheter. En depression kan också vara
lite grann motsatsen. Man sover för lite, man äter för lite, man börjar grubbla och ruminera, man får negativa tankespiraler som man har svårt att komma ur, och kanske till och med självmordstankar som vi har pratat om tidigare idag. Som ni förstår så är de här bilderna väldigt olika och kanske till och med motsatta, och det illustrerar väldigt tydligt det här som jag är inne på, att depression snarare ska ses som många olika undergrupper än en enhetlig sjukdomsgrupp. Tyvärr så har synsättet att depression är en enhetlig sjukdom präglat de allra flesta behandlingsstudier som gjorts på området, både vad gäller läkemedel och psykoterapier. Och jag tror att det har lett till att man på felaktiga grunder ibland förkastat mediciner eller terapier som overksamma, medan som i själva verket kanske skulle fungera på en undergrupp av depression. Jag har intresserat mig för kopplingen mellan inflammation och depression. Vi i vår grupp och många andra grupper runt om i världen har kunnat visa att om man tar en grupp deprimerade patienter och mäter inflammatoriska markörer i blod eller i ryggvätska och jämför med en grupp friska, icke-deprimerade patienter, så kommer oftast den deprimerade gruppen ha högre nivåer av de här inflammatoriska markörerna på gruppnivå. Inflammation är förstås inte specifikt för depression, utan förekommer vid väldigt många andra tillstånd också. Och all depression är förstås inte heller inflammatorisk. Det finns säkert många olika orsaker till varför man är deprimerad. Men vår hypotes är ändå att det finns en sån här undergrupp av inflammatorisk depression som är meningsfull att försöka identifiera och kanske behandla på ett specifikt sätt. Det finns en hel del data som backar upp den här hypotesen. Det finns till exempel stora studier som talar för att vissa depressiva symptom är mer så att säga inflammatoriska än andra. Det handlar om energibrist, uttröttbarhet, apati, sömnproblem till exempel. Det finns också stora studier som talar för att vissa karaktäristika i depressionen är mer inflammatoriska. Det handlar om att de som inte svarar på gängse antidepressiva mediciner, de som har samtidiga kroppsliga sjukdomar eller övervikt och fetma, den gruppen har en större risk för en låggradig inflammation. Mot bakgrund av den här hypotesen så har vi nu två pågående studier som vi driver på Lunds universitet och Region Skåne, där vi undersöker om det är meningsfullt att försöka utmejsla den här inflammatoriska subgruppen av depression och behandla dem på ett specifikt sätt. I den första studien så använder vi omega-3-fettsyror i en särskild koncentration och preparation. Omega-3-fettsyror har ju kända antiinflammatoriska egenskaper, och det har testats tidigare i flera studier mot depression med ganska spretiga och blygsamma resultat. Då kom det en studie för ett par år sedan som var mycket intressant. Det var en ganska liten studie, men den visade faktiskt att omega-3-fettsyror mycket väl skulle kunna vara effektivt, men i en undergrupp av depression med de som har tecken på inflammation i blodprover. Jag tyckte det var en spännande studie som följde en viss logik, och därför jag och mina kollegor satte upp den här lite större studien i Lund, där vi rekryterade deprimerade individer med tecken på inflammation och deprimerade individer utan tecken på inflammation i blodprover. Båda grupperna får omega-3-fettsyror som tilläggsbehandling, och vi följer deras blodprover över tid. Vi hoppas och tror att den gruppen som har tecken på inflammation kommer att svara bättre på den här tilläggsbehandlingen. Och kanske, om vår studie är positiv, vilket vi hoppas, så kan det här vara ett litet steg på vägen mot att i framtiden kunna använda sig av ett blodprov eller liknande i den psykiatriska kliniken för att avgöra vilken behandling som fungerar bäst. Vi har också en annan studie som är lite grann samma tänk. Det handlar också om inflammatorisk depression. I det här fallet testar vi probiotika som är kosttillskott med levande bakterier som i djurexperimentella studier framförallt har kunnat visa sig ha en gynnsam effekt på tarmflorans sammansättning och kanske också genomsläppligheten mellan tarm och resten av kroppen så att säga, vad gäller olika immunrelaterade ämnen. Den här hypotesen är något kontroversiell, och särskilt vad gäller i vilken mån det här kan påverka depression. Det bygger framförallt på djurstudier, men vi vill gärna testa den här hypotesen också på deprimerade individer. Så vi rekryterar personer som har lite övervikt eller fetma och som har tecken på låggradig inflammation i blodprover, för vi vet att den gruppen har en större risk för att ha en obalans i tarmflorans sammansättning. Och vi tror att
I den mån som probiotika kan ha en antidepressiv effekt så har vi en större chans att hitta det i den här urvalda gruppen. Vi följer patienterna över 8 veckor med hjälp av blodprover och avföringsprover och försöker hitta markörer för att avgöra vem som eventuellt skulle svara eller inte på en sådan behandling. Så mitt take home message idag är att depression troligen inte är en enhetlig sjukdom, utan troligen så är det många olika sjukdomar som man ska försöka i forskning och så småningom då kanske i kliniken urskilja på ett bättre sätt, behandla specifikt, inte som vi gör idag. Inflammatorisk depression kan vara en sån undergrupp som jag jobbar med, jag och mina kollegor jobbar med i vår forskning, och den här forskningen leder till att man få bättre förståelse för vad som triggar och vad som underhåller depressiva symptom och då förhoppningsvis leder till skräddarsydda behandlingar som kommer patienterna till godo. Så med det vill jag tacka mina kollegor och mina anslagsgivare och tack för att ni lyssnade. Tack så mycket Daniel, och du ska stanna kvar här framme därför att sista punkten på programmet ska vara ett litet panelsamtal mellan olika personer här. Och ni känner ju till dem här. Det är ju Anders med spelberoendet och det har vi Sofia med brukar styrda inläggningar. Och så Daniel. Och den korta frågan först är, går det att förebygga psykisk ohälsa? Ja, till viss del. Ja, till viss del. Ja, det tror jag absolut att det gör. Till då, viss del. Det är skönt att höra ändå att ni sa ja. Anders, skulle du vilja utveckla det? Hur då? Ja, men det finns rätt många områden inom psykisk ohälsa och beroende kanske det jag kan bäst av de områdena. Men där finns det rätt många områden där vi egentligen vet ungefär vad det är som behöver komma till stånd. Så att säga. Men där mycket handlar om implementering. Det är klart att ibland behöver vi studera och vässa metoderna lite bättre. Men rätt mycket handlar om att uppmärksamma att se liksom lite grann bortom det som är det egna specialistområdet också och uppmärksamma det som ligger något utanför det. Daniel? Absolut, det finns evidensbaserade preventionsprogram för att förebygga depression som ofta tar intryck från KBT eller interpersonell terapi eller liknande metoder som visar sig effekt framförallt på de som har det vi kallar för subkliniska symptom, alltså ganska lindriga depressionssymptom som riskerar att insjukna i en mer fullt utvecklad depression. Och en intressant sak där i sammanhanget är ju förstås att många av de här interventionerna kan numera ges också via internet, att de är så att säga webbaserade, vilket ju leder till uppenbara fördelar i hur många man kan nå till och så vidare. Mm. Jag sa i början, jag påstod i alla fall att alla kan drabbas av psykisk ohälsa, och det är ju sant, men statistiskt sett så är det ju ändå de mest utsatta grupperna som drabbas hårdast. Det är de ensamstående mammorna, det är barnen i dysfunktionella familjer, det är låginkomsttagare, hbtq-personer och så vidare. Vad är det för slags samhälle vi ska ha för att de här människorna inte ska drabbas så som de gör? Jag tänker att man ska börja med samhällsförändringar, så är det bra att börja i skolan. Och det finns, vad det gäller suicidförsök och självskadebeteende, så finns det evidensbaserade, som Åsa nämnde, vad man kallar för universella program. Det vill säga att de riktar sig till alla elever på en skola, inte bara de som har symptom. Så att till exempel lågstadieelever går man ut med olika spel och lekar som förstärker positiva attityder och beteende, både gentemot varandra och gentemot lärarna. Och det har visat sig kunna förebygga framtida suicidförsök. Och på högstadiet kan man lära ut förmågor att hantera svårigheter i livet och öka kunskapen om psykisk ohälsa. Och det har också visat kunna förebygga suicidförsök och suicidala handlingar. Börja tidigare, är det ett nyckelord? Ja, och rikta sig brett kanske, om man pratar om samhällsförändringar. Mm. Om vi tittar 10 år framåt då, hur ser psykiatrin ut då, om ni får sia lite? Jag är mycket positiv. Jag tror att vi kommer ha bättre och fler behandlingsmetoder, inte bara farmakologiska, biologiska metoder som jag är särskilt intresserad av, också icke-farmakologiska, psykoterapi och andra sådana interventioner. Jag tror att vi parallellt med det kommer förstå mer, som sagt, vad som triggar och underhåller våra psykiska sjukdomar för att kunna då, som jag var inne på, försöka skräddarsy behandlingarna och kunna bestämma det bättre.
Vad tror du, Anders? Jag tror också att vi kommer att vara bättre på att samarbeta mellan olika subspecialiteter också inom det här området. Jag tror att vi kommer vara bättre på att tillvarata olika typer av metoder, olika professioner i psykiatrin. Det vill säga att kunna kombinera väldigt medicinska insatser med psykologiska insatser, med arbetsterapeutiska insatser, med det som handlar om det sociala, den sociala kontexten. Att jobba med fysisk aktivitet, att jobba med människors sjuklighet och beteende med flera olika angreppssätt. Det tror jag där kan vi bli mycket bättre. Vad betyder de här personliga, mer skräddarsydda lösningarna eller metoderna? Vad tror du, Sofia? Jag tänker att det är det som kommer, att det är dit vi är på väg. För att vi har ju redan en ganska bred behandlingsarsenal. Det är bara allt hjälper inte alla, utan vi måste kunna skräddarsy utifrån individens specifika behov vid ett givet läge. Så att jag tänker att vi kommer bli bättre på att använda de behandlingar vi redan har. Ni låter hoppfulla. Ja. Som en slutfråga då. Vi som då har suttit här och lyssnat idag, vad kan vi göra? Hänger allting på er forskare? Nej, det får vi inte hoppas att det gör. Jag tror att vi har kommit ganska långt något decennium tillbaka. Jag tror att vi kan komma ännu längre i framtiden i att liksom våga prata om psykisk ohälsa, att våga se att psykisk ohälsa kan också se annorlunda ut än vad man tror eller vad man trodde förr, att liksom normalisera och göra det här mindre stigmatiserat än vad det en gång har varit. Psykisk sjukdom har ju gått från att vara väldigt, väldigt stigmatiserat en gång i tiden, och vi är långt komna på den resan, men vi har saker kvar att göra där. Upplever ni att det är lättare ändå för att tänka på ungdomar och yngre människor att prata om sådana här saker än vad det har varit tidigare? Jag tänker att det finns en ökad medvetenhet i samhället och att det är accepterat på ett annat sätt. Även om vi har en bit kvar har mycket hänt om man tittar 40 år tillbaka eller så. Mm. Om ni skulle vilja önska en present, vad skulle ni behöva? Nu har ni verkligen tillfälle här. För att kunna liksom göra det ni gör ännu bättre. Jag tycker vi har ett väldigt bra samarbete mellan till exempel universitet, mellan akademi och mellan sjukvården. Men det är klart det är sådana saker som underlättar när man håller på med den här typen av forskning. Och där tror jag också att vi behöver göra vår läxa som forskare och tydliggöra hur vår forskning kommer patienter till godo och kommer ut i kliniken och att förminska tiden däremellan, så att säga. Så att de bitarna tror jag är jätteviktiga. Jag skulle vilja att man gjorde sjukvården till en attraktiv arbetsplats igen. Applåd. Och jag skulle gärna vilja slå ett slag för också att vi behöver i Sverige bli bättre på att följa upp att vården verkligen använder de metoder som vi har sagt fungerar. Det vill säga, vi gör riktlinjer och det finns det. Men vi behöver bli bättre på att också se att de verkligen kommer ut i vården och når fram till patienterna. Stort tack till er för att ni ville dela det här. Varsågoda, sitt ner. Ja, det finns något väldigt hoppfullt tycker jag i det, att alla kan göra någonting. Vi alla kan bidra genom att det som Åsa Westrin sa i början till exempel, att prata, att lyssna, att öppna upp för varandra helt enkelt. Och det är precis vad vi har gjort här idag. Tack för att ni har lyssnat, men sitt kvar. Därför att skulle jag få bestämma så skulle jag ha gett priser till alla forskare här ikväll, men det får jag ju inte. Men det ska ju bli prisutdelning. Jag tycker i alla fall att forskarna som har delat med av sina kunskaper är värda en extra applåd. De som kommer att få pris ikväll däremot, de kommer att få Erik K. Fernströms nordiska pris 2019. Och dessutom ska Erik K. Fernströms pris till yngre forskare delas ut. Så stanna kvar och applådera de här unga forskarna, för det är de verkligen värda tycker jag.
Och jag kan också avslöja att det kommer att bli studentsång. Det vill ni inte missa. Studentsång. Tack för att ni har lyssnat. Fåglar ner att jag älskar dem till björk och lindar sjö och färg jag ville måter se se dem än som i min barndomstunder följa bäckens sams till klarna sjö trassen som i furuskogens under vattenfågens leken kär på kö se dem än som i min barndomsunder följa bäckens sans till klarna sjö trasten som i furuskogens under vattenfågens lek i fjärd och ö. Good afternoon everybody. We are a part of the Lund Student Singers, Lund Studentsångare. And it is a tradition that we come here to sing a couple of songs for you, for the new laureates. And what we just sang for you was a song written by the founder of the choir, Otto Lindblad, The Longing for Nature. And now we will sing a song that was actually composed for the Park Lundagård, with the Park Lundagård in mind. So it's called Lundagård, and it's written by another conductor of this choir, Josef Hedar. Lundagård namn för vår längtan, hemmet är sången bor. Lundagård mål för vår trängtan, hoppet är spirar och gror. Minns du en vår i Lund, minns du en stilla stund? En majkväll och solen sitt sken sköt över blomma och gren. Stilla och hjärta stilla. Du hör så, då har det blivit den stora äran för mig att introducera årets pristagare, Erik H. Fernströms stora nordiska pris. Det här priset är ett av de största, näst ett uppe i Stockholm, som vi alla känner till, inom det medicinska området. Och det är en stor ära att få det här priset. Det här blev möjligt tack vare en framsynt donation från Erik H. Fernström och det här har pågått i 40 år och traditionen fortsätter. Jag vill be årets pristagare
årets mottagare av Erik och Fernströms nordiska pris, Sören Brunak, att komma fram. Sören Brunak kommer att få motta priset på 1 miljon svenska kronor med motiveringen för sina insatser som pionjär inom bioinformatik. Hans djupgående studier i gränslandet mellan matematisk analys och biomedicinsk forskning banar väg för individualiserad medicin inom många sjukdomstillstånd. Jag vill be professor Madeleine Dubé-Hjalt att komma fram och harangera pristagaren. Så det är en mycket stor ära att få harangera professor Sören Brunak, årets mottagare av Erik K. Fernströms nordiska pris. Och professor Sören Brunak, han är verksam vid Köpenhamns universitet och han har en bakgrund inom fysik, beräkningsbiologi och bioinformatik. Han är född 1958 och erhöll en masterexamen i fysik 1987. 1991 avlade han sin doktorsexamen i beräkningsbiologi. Och 2 år senare, det vill säga 1993, var han med och grundade ett bioinformatikcenter vid det tekniska universitetet i Danmark. 1999 blev han professor i bioinformatik. Och sedan 2007 är han professor vid Novo Nordisk Foundation Center for Protein Research i Köpenhamn. Och han är även hedersdoktor vid Stockholms universitet. Professor Bruna kan ha publicerat mer än 300 artiklar och han har flera gånger varit med på listor som utnämner världens mest inflytelserika forskarhjärnor. Och sådana listor baseras på antal citeringar av forskarnas vetenskapliga artiklar. Och Brunaks artiklar, de har citerats mer än 85 000 gånger. Det är väldigt imponerande. Han har erhållit en mängd priser och han är invald i både svenska och danska kungliga vetenskapsakademierna. Och Sören Brunak, han arbetar med någonting som heter bioinformatik och det har han gjort sedan sent 80-tal. Och det var alltså långt innan vi visste vilken betydelse bioinformatiken skulle få för moderna livsvetenskaper. Så han var alltså långt före sin tid och han är därmed en sann pionjär inom sitt forskningsområde. Bioinformatik, det är ett tvärvetenskapligt ämne där man kan säga biologi och medicin möter datavetenskap och matematik. Och datavetenskapen och matematiken har gjort det möjligt att genomföra storskaliga analyser av biologiska data, speciellt molekylärbiologiska data. Och det gäller då framförallt till exempel gen- och proteinsekvenser. Och de här storskaliga analyserna gör att man bättre kan förstå biologiska mekanismer, sjukdomar och deras utveckling. Och Sören Brunak och hans multidisciplinära team, de har skapat många, ska vi säga, banbrytande bioinformatiska verktyg för att göra analyser av till exempel proteinsekvenser. Och de här verktygen, de används av många forskare runt om i världen. Vidare så använder Sören Brunak och hans forskargrupp Deep Machine Learning, eller maskininlärning som vi säger på svenska. Och de arbetar med väldigt stora mängder anonymiserade data från register och patientjournaler. Och de gör det för att de vill försöka kartlägga sjukdomsmekanismer. Så de mer eller mindre lägger pussel för att förstå hur olika sjukdomar hänger ihop. Alla vi som är här idag, vi har olika genuppsättning, vi har olika mängd proteiner i kroppen och vi kommer från olika socioekonomiska bakgrunder. Och det påverkar hur sjukdomarna utvecklas och vilka komplikationer som kan uppstå. Och Sören Brunak, han använder sig av väldigt kraftfulla datorer och han letar efter mönster i de här insamlade data. Och det är data från miljontals patienter. Och han vill då ta reda på hur de här sjukdomarna och komplikationerna kan utvecklas. Och slutmålet är alltså ny och förfinade behandlingar. Så jag säger nu varmt grattis till dig, professor Brunak. Du är en enastående visionär inom bioinformatik. Och jag får be professor Sören Brunak att ur doktor Elisabeth Edholm Fernströms hand motta Erik K. Fernströms nordiska pris 2019.
nattens timmar på det vita valvets rund. Ren det nalkas nattens timmar på det vita valvets rund. Över nejdens skönhet glimmar mild högtid i kvällens stund. Bleknad afton rådan simmar, slocknande kring fåg och lund. Congratulations, professor Brunak. Jag kan ju då prata på svenska, inser jag. Då har vi här sjungit en sång av August Söderman som heter I månans skimmer över nejdens skönhet glimmar. Och det var ju en serenad. Och nu så ska vi ta något lite mer festligt kanske. Hej dunkom, så länge vi spelar. Hej dunkom, så länge vi levom, sjung om dans om hav om roligt varje dag. Hej dunkom, kvintillerom, så har far min gjort och så gör jag. För 19 daler idag och 20 daler igår. För 19 daler idag och 20 daler igår. Hej, hej dunkom. Och ändå har jag en riksdaler kvar. Den flickan var hon av söter, som en fager lilja upp på gröna min. Ögon som gjorde mig blögon, kasta hon på mig, jag lyckliga dräng. För 19 daler idag och 20 daler igår. För 19 daler idag och 20 daler igår. Och ändå har jag en riksdaler, en riksdaler, en riksdaler, en riksdaler, en riksdaler kvar. Så länge vi lever. Och då har det blivit dags att blicka framåt, framtidens stora forskare. Vi ska dela ut priserna till yngre, särskilt framgångsrika och lovande forskare. Vi börjar i norr, från Umeå universitet. Vi ger priset till docent Vasili Haryljuk. Han får priset för sin forskning som lett till ökad förståelse för hur ribosomassocierad proteintillverkning sker i olika organismer, inklusive bakterier, vilket i framtiden kan leda till bättre verktyg för att motverka antibiotikaresistens. Hello,
I think I'll speak in English. It's just easier for me. I'm sorry. So, antibiotics are a very important class of medicine, and we all know that. They're very important because we use them to treat infections, but they're also transformative for medicine as we know it. Transplantation, deep surgeries, all that relies on medicine. And half of the classes we use in the clinic today, they target the ribosome. The ribosome is a machine which makes proteins in you and in bacteria. And if we inhibit it, bacteria die. But bacteria, they try to fight back, and they have special proteins which protect the ribosome from antibiotics. And in my lab, we try to understand how these proteins work. And understanding them on molecular level helps us to figure out maybe new, better classes of antibiotics which will be able to break this resistance. And I would like to thank the Fenstrom Foundation and the Fenstrom family for this honor of being here and being chosen to have this prize. It's amazing. Thank you. Vi reser lite söderut och vi kommer till Uppsala. I Uppsala så har vi professor Alkestis Kalkido som får årets pris. Professor Alkestis Kalkido får priset för sina framstående insatser för att ha kunskaper om kvinnors mentala hälsa kring förlossning. Hon tillämpar framgångsrikt en lång rad metoder inom epidemiologi, genetik, epigenetik, proteomik och metabolomik för att belysa detta viktiga och kliniskt relevanta område. Tack så hemskt mycket. Som ni hörde, jag forskar kring förlossningsdepression som drabbar mer än 1 av 10 nyblivna mammor. Och att drabbas av depression i den här kritiska fasen i livet kan ha förödande konsekvenser, inte bara för kvinnan själv, utan för hennes barn och hennes partner och samhället i stort. Och trots att vi har nationella screeningsprogram, det är faktiskt så att det är många kvinnor som står utan behandling i den här kritiska perioden. Och tillsammans med väldigt många duktiga medarbetare, vi har identifierat enstaka riskfaktorer för detta, biologiska, hormonella, personlighetsrelaterade och graviditetskomplikationer. Men nu vill vi använda de metoder som ni hörde om, machine learning, för att kunna skapa matematiska modeller som kan förutsäga vilka kvinnor som kommer att drabbas innan de faktiskt insjuknar så att vi kan hjälpa dem i tid. Och samtidigt har vi utvecklat en mobilapplikation som många unga är väldigt bekväma med, så att mammorna kan ha den här applikationen som samlar in data passivt och aktivt och kan signalera när en mamma är på väg in i riskzoner. Och så kan appen också ge de första hjälpverktyg. På så sätt hoppas vi att vi ska kunna bidra till att nyttja vårdens resurser på bästa sätt och hjälpa de över 14 000 familjer som kämpar med detta varje år i Sverige. För mig det här känns väldigt meningsfullt och givande att jobba i det här området, och jag är extremt hedrad och tacksam till familjens Fönström och stiftelse för det här priset. Tack!
Från Stockholm och Karolinska institutet kommer docent Igor Adamejko. Igor Adamejko får priset för ett genombrott som ledde till ett radikalt nytt koncept inom utvecklingsbiologin, där en specialiserad pool av prekursorceller inom en specialiserad vävnadsnisch använder nervbanor som ledningar för att migrera och differentiera. Upptäckten har stor betydelse för flera medicinska forskningsfält. First of all, I would like to thank Fenster Foundation and Elizabeth, and I think it's a wonderful chance for me to receive this prize, and it's a very big honor. Thank you so much. And I also would like to thank everybody who is associated with the foundation, the board members and all helpers. It's wonderful work that you are doing. In my lab, we are working with developmental biology, and developmental biology is a very important thing because we would like to understand how the body is created, what are the programs that are necessary to make things right. So if we want to understand how things go wrong, we need to know how things are made to be right. And we discovered this new type of multipotent cells that are associated with the innervation. They are everywhere in the body. They are called Schwann cell precursors, so, and they can separate during embryonic development, give rise to other cell types, and this is intimately connected to a number of pathologies. And it took us 10 years on this way to connect this very fundamental discovery, actually, to the to some clinical cases. I would like to finish my very short speech with mentioning a great American physicist, Robert Wilson, because he said very good words. In 1967, he was testifying before American Congress, and he got asked, so you're applying for huge money to build this particle accelerator. Is it going to help us to protect the country? And Robert Wilson said, no, it's not. Is it going to help us to achieve some new technologies? And he said, no, it's not really likely that it's going to happen soon. And then congressmen, they asked him, like, but why we should invest into that? And he said, well, you know, there are things in our lives like art, music, good literature, and particle accelerators, they belong to this category. They don't help us to protect the country, but they make every country worth being protected. And I think that what we do gives rise to new innovations, technologies, cures, but it also can be considered as a part of the cultural heritage. And I think this support matters a lot to us. Thank you so much for this, because we can continue our mission. Thank you. I Linköping hittar vi docent Kristoffer Sjövall. Han får årets yngre pris där. Han får priset för sin framstående kliniska forskning kring systemisk lupus erythematosus, till stor del baserat på en unik patientkohort och biobank. Tack så mycket, Erik. Jag har ägnat de senaste 20 åren av mitt liv som kliniker och forskare åt den inflammatoriska systemsjukdomen systemisk lupus erythematosus, förkortat SLE. Det här är en reumatisk sjukdom som huvudsakligen drabbar kvinnor, inte sällan i fertil ålder. Det är en heterogen, spretig sjukdom som både har olika drabbar med olika svårighetsgrad, men också drabbar olika organsystem. Allt ifrån mild sjukdom med hud- och ledengagemang till svårt engagemang med njurpåverkan och påverkan av det centrala nervsystemet. Ett stort kliniskt problem är att vi inte vet från början när vi diagnostiserar den här sjukdomen om det kommer bli en svår sjukdom eller en mildare sjukdom och vilka organ som kommer att drabbas över tid. Min forskning handlar om markörer i cirkulationen som man kan mäta för att prediktera utfall av sjukdomen.
Och tillsammans med mina duktiga medarbetare så har vi hittat proteiner som vi kan mäta i blod som identifierar patienter som riskerar att drabbas av svår sjukdom under de första 5 åren. Denna kunskap vill vi kunna använda till att skräddarsy behandlingar, behandlingar som kan förhindra organskada över tid. Och jag hoppas att vi kan bidra med den kunskapen. Jag kan inte nog understryka hur stolt jag är att få ta emot det här priset. Och jag är otroligt hedrad och vill naturligtvis tacka Elisabeth och Fernström stiftelsen för den här möjligheten. Tack så mycket. På Göteborgs universitet finns professor Marcus Lind och han är årets pristagare. Han får priset för sin banbrytande forskning inom diabetologi. Han har utfört nyckelstudier inom bland annat riskfaktorkontroll för diabeteskomplikationer och glukossänkande behandlingar vid typ 1 och 2 diabetes. Han ansvarar dessutom för viktig translationell forskning såsom inom diabetesvacciner och öselsbehandling. Tack så mycket för att få vara här. Och initialt så började min forskning med att studera olika glukosnivåer, det vill säga blodsockernivåer, vilka nivåer som var förenade med låga risker för organskador vid typ 1 och typ 2 diabetes. Det handlar om hjärt-kärlsjukdom, njurar, ögonskador och vilka nivåer man behövde uppnå för att ha en förväntad livslängd liknande med övriga personer i samhället. Sen de sista 10 åren har jag gått vidare med att göra olika behandlingsstudier för att se hur man kan uppnå dessa nivåer bättre. Detta vid svårbehandlad typ 2-diabetes och även vid typ 1-diabetes. Ett exempel är glukosensorer. Det är en liten fiber som man har under huden som patient och kan byta varje vecka och ser sina glukosvärden på mobiltelefonen eller en liten annan apparat. Kan se vad det är, om det är på väg upp och larmar för höga och låga värden. Först gjorde vi ganska stora studier för att se om de här var tillförlitliga. Sen gick vi vidare med så kallad effektstudie, en randomiserad studie. Det gjordes sen i Sverige. Det var vår grupp som ledde den på 15 sjukhus i landet. Sen gjordes den i USA parallellt. Och då kunde vi 1,5 års tid, patienterna följdes under 1,5 års tid i en randomiserad studie, se att de förbättrade blodsockernivåerna och fick mindre tid med låga värden. Och för cirka 10 år sedan så var det inga patienter som hade de här behandlingarna, men idag är det 80% av alla typ 1-patienter i Sverige som har, och vi sett att blodsockervärdena förbättras. Och de här studierna ligger också till grund i riktlinjer i diabetesvården världen över, bland ihop med några andra. Nu är det en del fokus på immunmodulerande behandling också inom min grupp. Typ 1-diabetes, då förstör ju immunförsvaret de insulinproducerande cellerna. Och att försöka hitta de signalerna som gör att de inte förstörs, då skulle man kunna hindra insjuknande typ 1-diabetes och också göra sjukdomen mycket lättare att behandla. Slutligen vill jag ju då naturligtvis tacka Fernström-stiftelsen och Elisabeth Fernström som är här. Och också denna fantastiska dag som de ordnar, förutom oss pristagare, med alla föreläsare och övrigt arrangemang. Tack så mycket.
Och då är vår resa nära vårt slut. Men sist, men inte minst, vill jag be Lunds universitets pristagare, professor Johan Malmström, komma fram. Johan Malmström får priset för sitt världsledande arbete inom proteomik. Hans forskning är av stor betydelse för många forskningsområden och fokuserar på hur vårt immunsystem känner igen bakterier med målsättningen att förhindra livshotande infektioner och antibiotikaresistens. Så, tack så mycket Erik. Så jag är en tvättäkta lundabo. Så det är extra ärofyllt att få stå här framför släkt, vänner, kollegor, före detta kollegor och kanske till och med någon före detta gymnasielärare här i publiken. En av de stora utmaningarna inom medicinsk forskning är att förstå hur de tusentals proteiner som uttrycks från varvsmassa organiseras i funktionella enheter för att utföra de livsnödvändiga funktioner i våra kroppar. För att bidra med att lösa den utmaningen har min forskargrupp och jag utvecklat en rad olika tekniker som hjälper oss att kartlägga den här organisationen, men också för att förstå hur vid en felaktig organisation hur det kan leda till diverse olika sjukdomar. Det betyder att den teknikutveckling som görs har då ett brett användningsområde inom flera olika typer av sjukdomsfält, och en förbättrad teknisk utveckling kan då få en bredare spridning. Min forskargrupp jobbar framförallt med sepsis, som är när en infektion blir livshotande, som för övrigt var temat för forskningens dag förra året. Där vi använder tekniken för att på ett oerhört noggrant sätt kartlägga hur ett sepsisförlopp ger upphov till både temporära och permanenta förändringar i vårt proteinnätverk. Det ger oss möjlighet att förstå på ett mycket bättre sätt vilka molekylära processer som är avgörande för utgången av ett sepsisförlopp. En potentiell applikation av den här forskningen är att vi kan använda proteinkartan och teknikerna för att indela sepsispatienter i undergrupper och sedan med, tillsammans med läkare och andra forskare, bidra till att försöka åstadkomma skräddarsydda behandlingar. Så med tanke på alla framgångsrika forskare som fått det här priset innan, det faktum att jag är lundabo, att jag är teknisk forskare och får ett sådant prestigefyllt pris känns mycket, mycket hedrande. Jag vill tacka Fernström-stiftelsen. Jag vill tacka Elisabeth och Per för det fantastiska kring arrangemanget. Tack så mycket. Sätt maskinen igång, herr Katrin, sätt maskinen igång, herr Katrin. Sätt maskinen igång, herr Katrin. Hälsning vi sända från tonernas värld, vänner på stranden som viftar med handen. Farväl, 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 på din gungande färd. Farväl, farväl. Se hur böljan i färg nu brusar
Hör hur vinden i seglen nu susar. Jag flyger bort från min älskling där, men dess bild jag i mitt hjärta bär. Kanske fäller en känsla svår. Ack, dess mening jag väl förstår. Troget som böljan kysser stranden, så vill jag älska, jag vill älska, så vill jag älska, så jag vill älska få. Sätt maskinen igång, herr kapten, sätt maskinen igång, herr kapten, sätt maskinen igång, herr kapten. Hälsning vi sända från tonernas värld, vänner på stranden som viftar med handen. Farväl, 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 på din gungande färd. Farväl, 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 på din gungande färd. Ja, stort grattis till alla pristagare. Vi har ju idag fått höra här om många forskningsnyheter. Nu så ska vi, eller det vi precis sjöng om, det var ju också en nyhet, fast en nyhet på 1800-talet. Det vill säga en ångbåt. Och då så skrev Otto Lindblad en sång som hette Ångbåtssång. Enligt legenden så skrevs den och inövades och uppfördes under färden mellan Malmö och Köpenhamn. Men det är inte sant. Vi är väldigt glada att vi har fått här idag. Och då så ska vi avsluta med ytterligare en sång. Och nu för en gångs skull på engelska. Och det är en sång som är en dryckesvisa med en melodi som är en carol. Den heter Wassail. Tack så mycket. Wassail all over the town, our bread it is white and our ale it is brown. Our bowl it is made of the white maple tree, with a wassailing bowl we'll drink to thee. And here's to the maiden, the lily white swan, who tripped to the dawn and slid back the lock, who tripped to the dawn and pulled back the pin, for to let these jolly wassailers in. Come, butler, come fill us a bowl of the best, and we hope that your soul in heaven may rest. But if you do draw us a bowl of the small, then down shall go butler, bowl and all. Then down shall go butler, bowl and all. Då har det blivit dags att höra mottagaren av Erik K. Fernströms nordiska pris att beskriva sin forskning. Det är dags för pristagarföreläsningen.
Och Sören Brunack blir mickad här och alldeles strax är det färdigt och han är redo att inta scenen. Varsågod. Ja. Många tack. Och först och främst blir jag nödt till att säga igen hur tacknämlig jag är för prisen. Det är en otrolig upplevelse att bli anerkänd på den här måde och vara i sällskap med Elisabeth Fernström och hennes man. Så det är en fantastisk ting som jag inte hade förväntat. Jag har arbetat med några forskningsområden, machine learning och bioinformatik, som inte var så anerkända i 80-talet. Men som ni har hört så är de blivit lite mer fashionable nu. Och det är kommit mig till gavn här i förbindelse med prisen. Så många tack för det. Så jag brukar ju computer till mitt arbete och en av de ting som vi arbetar med i min grupp är att kika på alla sjukdomar på en gång i verkligheten. Det är mycket fokus på sjukdomar en av gången, men det är inte så många som har kikat på alla sjukdomar på en gång. Och det är något som de skandinaviska sundhetsdata understöder forskning i, och det prövar vi att göra något med. Vad är egentligen systematiken i de sjukdomar man får? Vi har hört om många sjukdomar i dag, men hvis man för exempel behandlar den gula sjukdom, kan man undgå den blå sjukdom. Hvis nu de har att göra med det samma gen, så är det inte nödvändigtvis så att hvis man behandlar den gula, att man också gör något gott för den blå. Vi vill gärna finna systematiken i det, hur mycket har med gener att göra, hur mycket har med miljö att göra och så vidare. Så det är det vi har prövat att gå igång med. Hur är den här resan i sjukdomsrummet genom livet? Hur är systematiken egentligen i den och hur kan vi bruka den inom för personlig medicin och precisionsmedicin? Det som också gör det en lille smule komplicerat och som vi också har hört om idag, det är ju att relatera gener till den här sjukdomsutvecklingen. Och omkring här ser i tiden, här ser i hur många gener man trodde det humane genom innehållt. Omkring det tidspunkt var jag blev född, där trodde man att det humane genom innehållt cirka 7 miljoner gener. Man trodde att de humane gener var lika korta som bakteriegener. Det var för man fandt ut av att det var något som hette introns och exons. Så fandt man ut av att de var lite längre. Så satte man optimismen ned, och när man satte igång i det humane genomprojekt, där trodde man det var sådan 150 000 gener. Men så gick det humane genomprojekt igång, och nu vet vi det är nede på cirka 20 000 proteinkodende gener. Och det vill säga många av de här gener, de laver mer än en ting, de är involverade i mer än en sjukdom. Det är en massa överlapp mellan pathways. Så det är blivit mycket mer komplicerat det här med att relatera multisjukdom till alla de här gener som är vecklade in i hinanden. Så det är också ett element i det här, en motivation för att studera så följer allt det här med multisjukdom som är ett stort problem för hospitalsväsendet idag. Man vet inte riktigt hur man ska behandla många av de här patienter som har många sjukdomar oven i hinanden. Vi tror vi är rätt ens, men det är vi inte. Vi har olika gener, vi får också olika sjukdomar, vi får också olika komplikationer hvis vi får en bestämd sjukdom. Och det är såklart klart att den genetiska komponent är intressant, rekkefølgen av de fyra bokstäver. Men poängen med den här slide som man först trodde i stiftelsen var en fejltagelse, är att de här data är inte självförklarande. Vi är nödt till att bruka sundhetsdata, vi är nödt till att bruka elektroniska patientjournaler och registerdata till att förstå. Jag är säker på att ni allesammen har sett det röda G här. Vad det lige precis betyder, om det har med Huntingtons sjukdom att göra eller med något annat. Vi är nödt till att bruka molekylära data, de är lättare att lave idag. Men vi ska också bruka de här patientjournaler för att förstå de molekylära data och så följer också den annan väg. Och folk är ju ofta överraskade över när de hör hur många
människor ska man faktiskt behandla med många läkemedel för man gavnar en enkelt person. Det här number needed to treat, som man talar om på engelsk, det är allt för stort för många läkemedel. Och vi ska sørge för att finna dem som rent faktiskt har ett gavn av ett läkemedel, som vi också har hört om i de här fantastiska föredrag i dag. Så det är såklart den sammanhang vårt arbete ingår i. Och fidusen vid sådan ett genom här är en lite komplicerad figur, men det är från det danska referensgenom som vi publicerade för några år sedan. Det är sådan sett att man faktiskt får markörer för alla sjukdomar på en gång och måske också alla ting som har relation till behandlingar. Så det passar också lite det här mindset med att kika på alla sjukdomar på en gång. Det är såklart inte något galt med att zooma in på en bestämd sjukdom. Det är det der har bragt oss var vi är idag, men det här med att kika på dem allsammen, det är också något som passar till den måde vi laver biomarkörer på idag. Så vi gick igång för några år sedan med simpelthen att kika på alla de här olika slags sjukdomar, de olika kapitler som man bruger i hospitalsjournalerna, cancer här uppe kapitel 2, skaderne og så videre, kapitel 19, hvad er egentlig rækkefølgen i de diagnoser, vi får. Og ideen er at dele patienterne ind i grupper efter deres forløb, snarere om de har en bestemt diagnose eller ej. Og vi bruger danske sundhedsdata, men vi er også i samarbejde med svenske forskere, som selvfølgelig har adgang til de svenske data. Men her ser I igen alle de forskellige farvekodede sygdomme, og her ser I for kvinder og for mænd, som funktion af alderen, hvad er det egentlig for nogle diagnoser, vi får? Og I ser de grønne her, det er de graviditetsrelaterede diagnoser for kvinderne, som vi heldigvis ikke ser herovre på højre siden. Hvis vi kigger på det brune kapitel her med tumorerne, så ser I, at det starter lidt tidligere for kvinderne på grund af brystcancer, end det gør for mænd, hvor det er domineret af prostatacancer. Så i virkeligheden er sådan et datasæt her med 6-7 millioner mennesker i, det er jo i virkeligheden 6 eller 7 millioner individuelle trajektorier eller forløb. Hvordan ser vi lige, hvad er motorvejene, og hvad er de hyppigste forløb i dem? Og det har vi lavet en metode til. Hernede sidde med skaderne af de danske James Dean, unge mænd her, I ser, de får flere ulykker end de andre. Der er mange sjove ting, man kan kigge på i de her statistikker. Men vi lavede sådan en metode, som i virkeligheden er sådan en domino-brix-metode. Vi er ikke så meget interesseret i sygdomme, som bare forekommer samtidig i den samme person. Vi er interesseret i, om de har en retning, om A går til B, om der ligesom er en progression i det, fordi det er tit en forudsætning for, at noget er kausalt, at der er en retning fra A til B. Så vi har lavet sådan en statistisk metode, der kan finde de her dominobrikker af sygdomme med retning i, og så kan vi sætte dem sammen til sygdomsforløb, og vi kan også summere dem op, som I vil se om lidt, i sådan nogle netværk af sygdomsforløb. I virkeligheden er statistikken her, det er ren gymnasieniveau. Der er ikke noget kompliceret i det, men ideen er altså at finde ud af, hvad er der progressionsretning i. Hvis man for eksempel tager de danske diabetikere i det her datasæt, så er der cirka 400.000. Hvad er det egentlig for nogle diagnoser, de får? Her har de diabetes uden insulin, her har de diabetes med insulin, og så kommer komplikationerne heroppe. Hvis vi skifter til et andet område, som brystcancer for eksempel, så ser I brystcancerdiagnosen her. Der er ikke så meget at kigge efter, før man får diagnosen. Det kommer tit lidt ud af det blå, men så sker der selvfølgelig mange ting. Og der er også psykisk sygdom, som I ser her med angst, som dukker op i forløbet. Så det er simpelthen en måde at finde ud af, hvad er systematikken i de her sygdomsforløb på. Og vi har zoomet meget ind på mange forskellige sygdomme, men her er et paper fra i år, hvor vi kigger på hvornår får man sin første cancerdiagnose. Her har vi bryst og prostata, og ovariecancer, lungecancer, hudcancer osv. Vi ser, hvad der er overrepræsenteret før. Og noget af det her måske kausalt, og noget af det måske ikke kausalt. Men det her er ligesom et udgangspunkt, en start
för att pröva att finna ut att det här ser vi för exempel på bröstcancer att vi har irregulär menstruation här. Där är måske en sammanhang där, men det är inte säkert. Så kan vi så arbeta vidare med de här korrelationer sidenhen, och man kan också lave de här trajektorier för bröstcancer och prostatacancer och så vidare och se hur det ser ut. För exempel sånt som hudcancer, där är mycket behandlingsprovokerad hudcancer. Så det är något man kan få på många olika måder, och därför så ser den här, det här nätverk av trajektorier mycket, mycket komplicerat ut. Men idén är självklart att putta för exempel DNA-sekvenser på de här trajektorier och se, kan vi se en forskel i dem som går i den ena riktningen och dem som går i den andra riktningen, för exempel i förhållande till de komplikationer de får av deras diabetes-sykdom. Vi har också prövat att kika på könsforskelle. Vi snakker meget om precisionsmedicin, at vi skal lave en persontilpasset behandling. Men vi er faktisk ikke særlig gode til at kende forskel på de to største undergrupper af mennesker, nemlig kvinder og mænd. Så vi prøvede at se på, hvad er egentlig forskellene i, hvordan sygdomme progredierer i kvinder og mænd. Og vi lavede en stor analyse, som vi også publicerede i år. For eksempel, hvilke sygdomme er hyppigst i kvinder, og hvilke er hyppigst i mænd. For eksempel brystcancer er noget, vi ser i mænd, men jo meget, meget sjældent. Asbestose herover, det ligger i den anden side. Og vi kan også se på, hvornår får man egentlig sin diagnose. For eksempel piger, de får ADHD-diagnosen senere, cirka 4 år i gennemsnit senere end drengene gør, måske fordi drengene er mere besværlige og kommer tidligere til lægen osv. Så man kan få meget ud af de her data. I gennemsnit får kvinder den samme diagnose, som altså begge køn kan få, cirka 4 år senere. Det er jo som udgangspunkt godt for kvinderne, at de har flere sygdomsfrie år. Men hvis det er fordi, at de er underdiagnostiseret, fordi man ikke holder øje med sygdommene, så er det selvfølgelig ikke så godt. Og det kan man også bruge de her data til. Meget kompliceret slide her, hvor vi ligesom kigger på, når du hopper af de her dominobrikker fra et kapitel, fra cancerkapitlet til et andet kapitel. Hvad er forskellene? Og der er mange interessante forskelle faktisk, både med hensyn til psykisk sygdom og alt muligt. Der er også mange lidespunkter. Men det er ligesom udgangspunktet for at finde ud af, har nogle af de her psykiske, nogle af de her forskelle i progressionshastighed mellem kønnene, har det noget med generne for eksempel at gøre, og X-kromosomet og så videre. Jeg vil vise jer et eksempel her til sidst, fordi meget af det her med at finde systematik i sygdomsforløb, det er jo noget, vi laver på statistisk basis. Vi prøver at lave nogle grupper af patienter, der de siger, de har en anden mekanisme end dem, der har den her form for depression, som vi også hørte om tidligere. Men vi har også prøvet at se, om vi kan bruge de her sygdomsforløb for den enkelte patient. Det er noget af det, som patienterne er meget irriteret over, i hvert fald i Danmark, det er, at hospitalet kan ikke huske deres fortid. Og det er også svært for lægerne at læse en tyk patientjournal igennem. Og det er også der, vi måske kan bruge computeren til at huske patientens fortid, så man måske kan bruge den lidt bedre i den konkrete behandling af en patient. Og vi har arbejdet en del med intensivpatienter og sepsis, og vi har faktisk brugt sådan en machine learning algoritme, som er fuldstændig identisk med dem, jeg brugte i 80-tallet. Så det er meget gammel teknologi, men vi fik det stadigvæk publiceret fint her i en journal tidligere i år, hvor vi altså tager nogle data, som man samler op på intensiv, hvor den her over 24 timer, man måler forskellige parametre, og så kan man putte dem ind i algoritmen, og så kan man se for eksempel, hvor god er man til at forudsige mortaliteten, for eksempel 30-dages mortaliteten eller noget andet. Og det er noget, man klassisk gør på intensivafdelinger, for eksempel SARS-2-score eller nogle af de andre score. Men de her data er altså samlet op over 24 timer. Men så kan vi tage patientens diagnosehistorie og måske gå tilbage 20 år eller 15 år. Så vi har altså noget, der er timer, og vi har noget, der er år. Og så prøvede vi at proppe det ind i sådan en algoritme. Hvor god er vi til at forudsige? Og så viste det sig faktisk, at historien udkonkurrerer det, man samler op
Och det betyder ju alltså att när man rullar sängen in på intensivavdelningen så kan man komma med ett bättre score än man faktiskt kan efter 24 timmar. Men det är klart, när man sätter dem samman, det är den gröna här, så får man det bästa av de två världar. Både det med de 24 timmar och det med de 20 år, så putter man det samman och så får man ett bättre score ut av det. Och jag tror att vi ska till att bruka vår sundhetsdata lite mer i förhåll till den enkelte patient för att vara säker på att befolkningarna är med oss. Vi ska inte bara lave statistik och undergrupper, det är fint, men vi ska också se om vi kan bruka de skandinaviska sundhetsdata lite bättre i relation till den enkelte patient. Och vi har en fantastisk situation i de skandinaviska länderna. Det är en lite komplicerad slide här, men för exempel när jag har patientjournaler här, så har jag dem måske over 10 år. Det er sådan et dansk datasæt, jeg har med cirka 3 millioner patienter i. Og der er selvfølgelig en masse detaljer. Men vi har de her registre, som vi har i Sverige, Norge og Finland, hvor vi måske kan putte de 10 år ind i en periode på 40 år. Så vi har næsten livslange data på vores befolkninger. Og i de danske data har vi faktisk cirka 10 millioner patienter. Og som I ved, er vi jo kun 5 millioner danskere i dag, eller godt og vel. Og det vil sige, at vi har lige så mange døde, som vi har levende. Og det er jo de døde, der er de bedste på mange måder, fordi det er dem, vi kan lære mest af, når vi snakker patientforløb. Men vi har altså en unik situation, og vi skal blive bedre til at bruge dem i relation til den enkelte patient, men også til at samarbejde måske på tværs af landene, fordi vi er stadigvæk nogle små befolkninger, og på sigt vil vi blive udkonkurreret af England og USA. Så hvis vi kan samle data på tværs af de nordiske lande, så kan vi sikkert også få mere ud af det og holde os konkurrencedygtige inden for de her områder, hvor vi har været meget konkurrencedygtige, grundet alle de dygtige epidemiologer, som har arbejdet med de her data i mange år. Så man kan selvfølgelig bruge dem for eksempel til at finde bivirkninger til lægemidler ved hjælp af tekstmining. Det er et stort projekt, vi har med polyfarmaci, som også er relevant i relation til dagens tema, men det vil jeg ikke tale om. Men der er også selvfølgelig socioøkonomiske data, som blev nævnt i introduktionen. Her ser I et landkort over Danmark, der siger noget om, hvor mange patienter, prescriptions har vi, hvor mange recepter har vi per person over en 20-årig periode. Og I kan godt se, at der er nogle øer i Danmark, hvor de måske bliver sygere end andre steder, og måske også på grund af at deres livsstil ikke er, som den er her over i højre side af landkortet. Så tilbage til afslutningen her. Vi vil gerne prøve at bruge de her analyser i den her sammenhæng, og selvfølgelig også bruge gendata og proteomdata, som vi også hørte om i et foredrag her. Jeg kommer fra et proteincenter. De er også vigtige i den her sammenhæng. De her data ændrer sig, bortset fra i cancer, ikke så meget under ens liv. Og det er den her situation, vi skal have gjort noget ved. I Danmark har vi fået lavet et nyt nationalt genomcenter, hvor vi putter alle gendata ned i en database. Og dronning Margrethe, har underskrevet en lov, der siger, at hvis du siger ja til at blive sekventeret på et hospital i Danmark, så skal alle data ned i den samme database. Du kan stadigvæk sige nej til, at dine data ikke skal bruges til forskning. Men det er godt for forskningen, at vi ikke har en database per region. Vi har brug for statistisk signifikans. Så det med, at dronningen besluttede sig til en database, det er noget, vi støtter op om. Og her ser I, hvordan de her supercomputere, som Novo Nordisk Fonden har betalt for, er på vej ind og står nu og passer på de danske genomdata og RNA-seq-data og alle mulige andre data. Men det er vejen frem. Det er altså noget centralisering, men selvfølgelig også en masse data. Sikkerhed er nødvendigt, som vi ikke skal behøve at komme ind på her. Her er min takke-slide. Tak til min gruppe. Her har vi et billede fra et retreat, vi havde i nærheden her på The Lodge, hvor vi godt kan lide
att komma. Så det är dem som lägger det hårda arbetet. Och självklart har jag haft många PhD-studerande och många, många kollegor. Så tack igen till Erik K. Fernströms stiftelse och för den otroliga mottagelse vi har fått. Det är obeskrivligt, och jag kan anbefala att få en pris som den jag har fått idag. Tack. Ja. Tusen tack. Så, då har denna fantastiska eftermiddag nått sitt slut. Till att börja med vill jag gratulera alla pristagare som sitter där. Jag vill tacka alla fantastiska kollegor som bidrog till ett underbart program. Det var spännande, lärorikt, men framförallt gav ni oss hopp. Jag vill tacka Erik K. Fernströms stiftelse, personifierad av Dr. Elisabeth Edholm Fernström, som år efter år håller entusiasmen och fanan uppe och som gör att det här evenemanget lever vidare. Jag vill tacka dagens moderator Ann-Marie Rauer som guidade oss igenom och såg till att vi förstod saker och du ställde de där rätta frågorna för att göra det begripligt. Men framförallt stort tack till publiken, ni som kommer hit och som fyller aulan år efter år. Vi syns om ett år igen. Tack för idag.